Så, ursäkta. Hallå, hallå. Kan vi få lite tystnad i salen? Det är tråkigt att avbryta när folk pratar så engagerat och livligt, men vi har ju en konferens att hantera här idag. Johan Hammarkvist heter jag. Jag är politisk redaktör på en dagstidning i Sverige som heter Norra Skåne och ska försöka hålla samman den här konferensen idag. Några praktiska detaljer innan vi kommer igång. Det här är en nordisk konferens. Vi pratar lite olika språk. Vi kanske ibland inte alltid hänger med om vi pratar alldeles för fort. Så tänk på att prata tydligt och kanske lite långsamt, vilket gäller även mig då. När ni har frågor till föreläsare, till gäster här på scenen, så presentera er innan ni ställer er fråga så vi vet vem det är som har ställt frågan. Det här seminariet sänds på webben Saco Play, så ni tänker på det ni som är här i salen att det faktiskt sänds på webben också och att ni tänker på det då. Trådlöst nätverk finns det här inne om ni vill använda det. Nätverket heter Sheraton och lösenordet är Platinum 01. Så Platinum 01 är det. Det finns också en Twitter-hashtag som är... ska vi se så att jag säger rätt. @saco19jan. Det var lite om de praktiska förhållningsreglerna. Och med det så vill jag hälsa Sacos ordförande Göran Arius välkommen upp på scen. Så skapar vi tillväxt. Uppenbarligen ett ämne som lockar många. Jag är väldigt glad att se att den här salen är i stort sett full idag. Och jag hälsar er alla hjärtligt välkomna. Jag heter som sagt Göran Arius och jag är ordförande i Sveriges akademikers centralorganisation. Jag tänkte bara passa på att lite kort ge några siffror kring Saco. Vi är någonstans 620 000 medlemmar totalt. Utav dem är drygt 400 000 yrkesverksamma. Och nu kommer vi till det som jag tycker är mest spännande idag. Utav de yrkesverksamma så är det drygt 10% som är egna företagare. Det vill säga någonstans mellan 40 till 50 000 utav medlemmarna i Sacoförbunden är egna företagare. Det gör Saco till en av Sveriges största företagarorganisationer. Och det är naturligtvis med anledning av det som vi sitter här idag. Jag vill än en gång hälsa er alla hjärtligt välkomna. Speciellt välkomna vill jag hälsa alla er som har tagit er omaket att resa från Norge eller Danmark för att delta i den här konferensen. Det är ju så att det är AC i Danmark, akademikerna i Norge och Saco som står som värdar här idag. Så skapar vi tillväxt. Kanske en av de viktigaste funktionerna för att få ett lyckosamt och produktivt samhälle. I ett samhälle där kunskap och kompetens blir allt viktigare så är vi naturligtvis övertygade om att akademikern som egenföretagare och entreprenör betyder väldigt mycket för våra länders framgång. Vad är det då som främjar och vad är det som hindrar våra medlemmars egenföretagande och tillväxt i sitt egenföretagande? Det är frågor som vi har ställt oss. Och därför har vi på uppmaning av och med stöd av Nordic Innovation satt igång det här projektet. Där vi bett ett antal forskare i de tre länderna arbeta med registerdata, med intervjuer och enkäter för att få en bra bild av vad det är verkligen som får akademiker att arbeta som entreprenörer och egna företagare och vad är det för några problem de stöter på. Allt det här naturligtvis för att vi i våra respektive organisationer och medlemsförbund ska kunna stödja våra medlemmar som är egenföretagare på ett ännu bättre sätt. Jag är övertygad om att vi idag kommer att få en spännande och intressant dag i företagandets
och entreprenörskapets tecken. Hjärtligt välkomna hit. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Göran. Ska lägga till det här med frågor som ni är jättevälkomna att ställa. Frågor som liksom rör mer att ni vill gå in i detalj på en föreläsares frågor. Det tar vi efter att de har pratat. Men om det är någonting i presentationen ni inte förstår eller liksom har en fråga kring att den där statistiken stämde väl inte riktigt där eller hur har ni fått fram det? Den kan ni ju ställa under tiden som de pratar, men annars så lägger vi det efteråt. Och nu ska jag kall prata lite grann här så att nästa gäst blir helt färdig. Det är i alla fall så att på temat akademiker i Sverige, Norge och Danmark, vad skiljer och förenar tillväxtföretagare? Så ska vi nu få höra på professor Mette Mønster från Copenhagen Business School. Välkommen upp. Tack ska du ha. Alltså här har man en kvinnediskriminerande dims, för jag har inte någon ficka. Och jag syns det är en riktig diskrimination. Alltså det hade jag inte förväntat i Sverige. Och det skulle vara så. Men välkommen hit. Jag ska lige ha... Jag tror den här var öppen. Det var den inte. Och så ska vi ha den här ned. Oops. Okay. Jag vill försöka att gå igenom de där sammanläggningar mellan de tre länder. Och jag tycker ju att det är väldigt viktigt. Nu vill jag försöka putta in lite svenska ord in emellan, för jag vet att det är väldigt svårt för svenskar att förstå dansk. Men det är väldigt viktigt att komma ihåg att vi har försökt att få en typ av data som vi trodde det var en del av den data redan där vi startade. Det vill säga att det är en väldigt unik studie vi har satt igång, för det är faktiskt ingenting är riktigt om akademiker som iverksättare. Det är väldigt få ting och det är väldigt speciella grupper inom akademiker som vi vet något om. Så det är viktigt att vi har faktiskt försökt att få en bild, och vi har försökt att få en jämföring mellan de tre länderna. Och man kan se i Skandinavien, alltså i huvudträck, så är det ju väldigt lik. Men det är någon skillnader som är väldigt viktiga i den här sammanhang, som gör det väldigt svårt att ta en bild som går väldigt strikt i en sammanställning. Hej! Vi ska också lige kikke på vad villkoren är, för vi har några väldigt hårda mål för växt, och vi har recession i de olika länderna lite på olika tidpunkter, och om vi tar den officiella recessionsdefinition med ett fall i lands BNP flera på hinanden följande kvartaler, så ser det sådan ut för de tre olika länder. Och det vill säga, det ska vi komma ihåg, därför att vi måler växt från 2004 till 2008. Och vi kräver faktiskt för en hög växt att det ska ha 20% växt varje år. Så det är lite med vad är konditionerna, vad är villkoren. Och det är väldigt viktigt. En av de få skillnader som är blivit väldigt viktiga är att vi utdannar väldigt forskelligt. Det vill säga att om vi ser på utbildningarna i social sciences, så är det väldigt, väldigt forskel. Alltså der er faktisk forskel på de tre lande. Og hvis vi ser på engineering og manufacturing and construction, igen veldig stor forskel, og Norge ligger veldig lavt. Sverige ligger veldig meget højere end Danmark, mens de ligger lavere på samhällsvetenskap. De ligger alle tre omkring de 20% på health and welfare. Men jeg synes, det er veldig vigtigt at komme ihåg det her, derfor at vi har diskussionen senere om det er samhällsvetare eller ingeniører, som skaber vækst. Og derfor skal vi komme ihåg, at ingeniørerne er færre og endnu færre i Norge, lidt mindre underrepræsenteret i det svenske. Men det er veldig vigtigt at tage den baggrund for, hvad er det for nogle ting. Den anden forskel er, at vi definerer en akademiker vældig forskelligt. I Danmark er det 5 års uddannelse på universitet. That's it. Der er ikke noget med snyd og 3 år. I Norge er det 4 års uddannelse eller mere. Og i Sverige definerer man det 3 års uddannelse eller mere. Så det vil sige, at når vi har kigget på registerdata,
har vi försökt att finna ut av hur ska vi så standardisera det här. Därför att när man har den olika definitioner så ger det ju en helt forskellig bild av vad en akademisk växt iverksätter i de tre länder. Och det vill säga att vi har varit nöjda att ta 4 år i Norge och Sverige och sammanlignet med Danmark. Der er også det, at nogle uddannelser, som er universitetsuddannelser i Sverige i hvert fald, og sikkert også i Norge, som er utbildninger på de högskolor og som nu er blevet universitet, som er university colleges, det er ikke akademikeruddannelser i Danmark. Vi definerer dem ikke, det er ikke på universitetet, og vi definerer dem ikke som akademikere. Og det vil sige, at Danmark i og for sig har færre akademikere i den her definition, og det er en anden gruppe, det er en anden profil, og det er vældig vigtigt at holde sig det for øje. Innovationslysten är också forskjellig. Hvis vi kikar på antal startede akademikervirksomheder, som har överlevt fram till 2008, det vill säga vi startar i 2004 till 2008, så i Danmark är det 627. Men i Danmark har vi i den database ett krav om att det ska vara aktivitet på minst ett halvt års lön. Det vill säga det är inte alla registrerade firmaer, där eventuellt kan vara bijob. I Norge har vi kun AS medtaget, og i Sverige har vi alt nyregistrering. Så det vil sige, at vi sidder også med data, hvor vi troede, at registerdata i hvert fald vi kunne få de samme definitioner, de samme grupper og sammenligne præcis æbler hele vejen rundt, og i stedet for det blevet æbler, pærer og bananer. Men vi prøver jo alligevel at få nogle tal frem, og egentlig er det jo forbløffende, at vi ligger så relativt ens antal startede akademikervirksomheder per 100.000 indbyggere, og egentlig, ja, der er forskel, men der er jo også, her er der jo også forskel ikke, på antallet af akademikere, andelen af akademikere i befolkningen. Så det er i og for sig rart at have den der slags baggrundsdata. Jeg går ud fra, at slidene kommer til at ligge available til alle bagefter. Gør det ikke på SAKOs hjemmeside, eller hvad? Hvad gør vi? Ja, okay. Design af undersøgelsen. Det design, vi har lavet, er, at vi har taget registerdata fra de statistiske byråer i de tre lande. Og der har vi sagt, at vi vil have de akademiske virksomheder, vi vil have de akademiske vækstiværksættere. For at få de samme data, og for at registerdata skulle være det der, der var let at sammenligne. Registerdata har ingen informationer om flerejerskab. Altså partnerfirms, partnervirksomheder, kan vi ikke få gennem registerdata. Der er en masse oplysninger, vi ikke kan få gennem registerdata. Derfor har vi også en survey af selvstændige i de akademiske faglige organisationer. Og den er sendt til selvstændige i Norge og i Danmark, men i Sverige inkluderer den også den survey lønmodtagere, altså løntakere. Og så har vi 10-12 interviews i hvert land, som faktisk er et forsøg på at gå ind og uddybe, hvad er motivationerne, hvad er det for barriere, hvad er det for problemstillinger, hvad er det for komplicerede organisationer, vi ser i de forskellige lande. Hvis vi ser på definitionerne fra registerdata, så er det virksomheder, der er startet i 2004 med en akademiker som ejer. Og højvækstvirksomheder, det er virksomheder, som har en vækst på 20% af ansatte i perioden fra 2005 til 2008. Øvrige er jo ikke lavvækst. Det skal vi lige holde fast på. Det er derfor, vi ikke kalder dem lavvækst, for det er de ikke. Øvrige er alle andre virksomheder, som er startet i 2004 med en akademiker som ejer, og som har overlevet til 2008. Så er der jo vældig mange, der er forsvundet undervejs. Så den der trakt til, fra dem, der starter, til dem, vi registrerer på, er vældig overvældende, vil jeg sige. Fordi hvis vi kigger på de virksomheder, som er startet en akademiker, så ligger antallet af ophørte ligger jo på fra 54-60%. Jeg tror, den er lavere i Norge, fordi Norge har kun AS med. Det vil sige, når du allerede har registreret som AS, så er det nok en mere seriøs registreret virksomhed end nogle af de andre. Danmark har så det der minimumskrav om aktivitet. Sverige har alle nyregistrerede. Men hvis vi ser på højvækst, så er det også påfaldende, at Norge ligger højere med 10%, og de andre ligger på omkring 4-4,5. Og det kunne sagtens hænge sammen med, at det er AS i Norge, fordi AS gennemgående er en vækstindikator. Men det kommer vi tilbage til. Hvis vi ser på registerdata om køn,
så kan vi ju säga att det här det är en väldigt mansdominerad värld. Hvis vi ser på växtverksamheterna så ligger det väldigt högt. Det är der er omkring knappt 20% kvinder i højvækst i Sverige og Danmark, kun 13% i Norge. Og det er jo lidt overraskende, fordi man kunne i og for sig tolke den lidt anderledes ved at sige, okay, jamen, hvor mange kvinder er der blandt de akademikere, og på den måde er de i og for sig meget rimelig repræsenteret. Men hvis vi ser på virksomhederne, så er det mænd, der dominerer på de her virksomheder. Hvis vi ser på alder, så er det interessant, at når vi har sammenlignet og diskuteret de forskellige ting, så lægger Norge og Sverige vægt på, at akademikerne er relativt gamle. Jeg synes, det er utrolig vigtigt at se på, hvad er det, der sker her. Det er jo meget unge i forhold til, at de først har været igennem en akademisk uddannelse om 5 år i Danmark. Så hvad er det for noget, der sker med, at halvdelen er under 40 år? Jeg vil sige, at i Sverige er det så cirka 30%, der er under 40 år, og her er det også tæt på de 50%. Men jeg synes, det er et interessant billede, at vi har så mange højvækst blandt de yngre. Og det ved vi ikke, hvorfor. Altså, det er jo en af problemerne med sådan en registerundersøgelse. Vi kan ikke gå ind og spørge dem og sige, hvad pokker det her? Ikke? Og vi vil gerne have haft mulighed for at følge op på det i surveyen, men det kan vi heller ikke. Der kan vi ikke se det samme mønster på samme måde. Men det er noget af det, vi mener i og for sig, at vi burde følge op på og prøve at undersøge. Fordi der kunne være mange grunde til det. Der kunne være den grund, at de unge i en krisetid siger, okay, altså jeg står ikke og venter et år på at få et godt job, så må jeg prøve at skabe mit eget job. Ikke? Der kunne være nogen, der ligesom ikke er etableret i alternative former yet, endnu, og det kunne være en af de ting, der kunne påvirke det. Noget af det, vi synes var rigtig, rigtig spændende i Danmark, det var, at retorikken har altid talt om naturvidenskab som den dominerende faktor i forhold til entreprenørskab og vækst. Det gør de også i Danmark. Man kan sige, at i Sverige og i Norge er de dominerende både i højvækst og endnu mere i højvækst, end de er i de øvrige, nemlig de tekniske naturvidenskabelige. I Danmark ligger vi med knap 50% af de øvrige og 50% af højvækstvirksomhederne, som er som er samfundsvidenskabelige. Og det har vi synes var et meget spændende fund, fordi det er et eller andet med, hvad er det, der sker mellem de forskellige uddannelser. Det her kan jo udtryk for fantastisk mange forskellige ting. Det kan nemlig også være udtryk for, at i registerdata, der har vi kun den største ejer. Det vil sige, at vi har kun én person per virksomhed. Så hvis vi har flere ejerskaber, og man sætter økonomen eller civiløkonomen til at være leder, så er det civiløkonomen, der står der. Og ikke de teknikere, der eventuelt er medejere. Så der er mange forskellige forklaringer på det, men jeg synes, det er et interessant perspektiv, og Jonas kommer til at følge op på det på de danske data, når han laver præsentationen i eftermiddag. Jeg synes, det er vældig interessant, at vi har de tekniske naturvidenskabelige, fordi de andre undersøgelser, vi har i Danmark, bakker egentlig op om, at det er samfundsvidenskab, som skaber vækst. Og det synes jeg, at hvis det er et mønster mellem de forskellige lande, kunne det være interessant at følge op på, hvad forklaringerne. Kan vi komme med nogle interessante forklaringer? Og desværre har vi jo ikke så mange gode forklaringer nu. Vi har nogle gæt, men vi har ikke den endelige sådan, dokumentation. Så samfundsvidenskaberne er klart de hyppigste iværksætter i Danmark, og overrepræsenteret også i højvækst iværksætter. I Norge og Sverige er det helt klart teknisk naturvidenskabeligt. Og så kan vi sige, et andet, vi har grebet fat i, det er noget med heltid og deltids iværksættere. I de hidtidige undersøgelser, som er lavet af de, af ministerierne, der har deltidsiværksættere ikke været set som vækstiværksættere. Her ser det ud, som om der er mange deltidsiværksættere, som er gradvise opstartere, og det er i og for sig en mulighed for at give adgang til vækst. I Norge er det 54%, der starter op på deltid, men gruppen er meget, meget mindre i Danmark. Og det kan hænge sammen med flere forskellige ting. Det kan hænge sammen med, at vi har et aktivitetskrav på minimum et halvt års løn i den danske register.
Det vill säga att det är någon av dem där bitjobbar som har det som biintäkter som inte blir registrerade som verksamheter i den danske undersökelse. Och alltså i danske register. Så det är, vi vet väldigt lite om det. Vi vet också, och det kommer jag tillbaka till, att det är en grupp som som faktiskt blir betraktad som väldigt, väldigt problematiska av hela vårt säkerhetssystem av arbetslöshet och barsel och alla möjliga andra säkerheter, för de är inte både och, de är varken eller. De är varken lönmottagare eller selvständiga, för de är deltidsiverksättare. Och det syns jag är en av de ting vi är nödt att följa upp på och pröva att finna ut av vad kan man göra med det, för det ser ut som om det är en grupp där blir diskriminerad väldigt, väldigt hårt i förhåll till andra i vad ska vi säga lönmottagare och arbetstagare i det hela taget i förhåll till de olika länder. Hvis vi ser på igen på det med samhällsvetenskap, vet jag inte varför jag har fått byta om på dem, men alltså så ser det ut som om att i Norge är det flera verksamhetsägare med ekonomisk samhällsvetenskaplig utbildning som har verksamheter med fler än två anställda. Det vill säga, hvis vi tar den grupp där har mer än två anställda, så dominerar samhällsvetenskap på trots av att i totalen där dominerar de tekniska naturvetenskapliga utbildningar. Och det är igen en växtindikator där vi säger, ja, vad är det som sker? Är det för att de samhällsvetenskapliga är bättre till att organisera växt? Och den syns jag vi är nödt till att följa upp på. I Danmark är det mycket klart. De har vuxit hårdare, de ansätter hårdare och kommer på mycket högre nivå i löpet av den period från 2004 till 2008. Kommer upp på 11 ansatte i 2008, medan de andra ligger under 8. Och det är en väldigt, väldigt klar fund i Danmark. Hvis man ser på vad är motiverna till att starta? Där har vi kunnat ta fatt på det i surveyen genom akademikerorganisationerna och prövat att se på varför startar folk upp. Det kan vi ju inte få i registerdatan, där vi nödt till att ha en enkät med folk där utfyller ett schema och som responderar på de här ting. Det är väldigt dominerat av större frihet att vara min egen chef och i verkligheten, alltså den form för pull-faktorer som på en eller annan måde, det är mer intressant, det är mer spännande, det är mer utfordrande. Och det vill säga att den hypotese vi hade om att under kriser ville akademiker också söka över som självständiga för att de var på väg ut av arbetslösheten, den ligger relativt lågt med 14-12% och 13% i Danmark. Hvor de säger, jamen okej, alternativet var arbetslöshet eller jag kommer från arbetslöshet som motiv. Och det syns jag, det är positivt, för det vill säga att akademikere väljer att bli självständiga som ett positivt valg. Det är inte något de blir tvunget till, det är inte något de føler sig tvunget till. Det är något, der är ett positivt valg, som en utfordring, som en möjlighet. När de så begynner att tala om barriärerna för att starta egen verksamhet, så är det lite forskelligt. De två största barriärer i de tre lande är, i Norge snackar de om manglende säkerhetsnät och kapitalbehov. I Sverige, som inkluderar de ansatte, där snackar de om osäkra inkomst och det kräver för mycket tid. Det med det kräver för mycket tid vill jag gätta på mest är lönmottagare som har svarat på den måde, för dem där först är självständiga, de lägger vikt på andra ting till synlädande. I Danmark är det utfordring med att finna kunder och netop osäkerheten om egen lön, men allesammen är något med osäkerhet i intjäningen och osäkerhet om egen lön i förhåll till att ha ett lönmottagarjobb. Mangel på kapital kommer in med något med 30-40% som nämner det som en barriär, men det är bara inte den viktigaste barriär. För det är inte den där är flest där har svarat på. Men barriär för utveckling, där har vi spurgt en liten smule forskjellig. Och där måste man ju säga att villkoren i de forskjellige lande är också forskjellige. Hvis man ser på villkoren i Sverige, så responderar de faktiskt och säger att det med att ansätta en medarbetare är ett mycket stort skritt i Sverige, för det är svårt att avskeda igen när det är kris. Och i Danmark kan man gott avskeda folk. Jag vet inte hur nemt det är i Norge, men det kan i alla fall gott lade sig göra i Danmark. Det är ett av de lande där det faktiskt är relativt enkelt. Jag tror att Sverige och Frankrike är nog de sværeste i Europa till att få lov till att avskeda. Så den med att ansätta en medarbetare är ett stort skritt, för där får man ansvar för en medarbetare, och begynner det att gå dåligt så är det väldigt vanskligt att komma av med dem igen. I Norge där snackar de om manglende högkonjunktur och manglende adgang som kapital som de största barriärer.
det med manglende adgang til kapital til at vokse, den kommer ind som en relativt højt antal i de tre lande. Og den kommer vi tilbage til. Jeg mener, den er utrolig vigtig, og jeg mener, det er der er nogle politiske anbefalinger, man kunne gøre et eller andet. Fordi i øjeblikket ser det ud, som om der simpelthen ikke er nogen banker, der overhovedet vil låne ud til iværksættere. I Danmark der lægger de vægt på konkurrencepres og meget svag efterspørgsel, som netop afspejler. Når vi laver registerundersøgelsen, så var det fra 2004 til 2008. Men surveyen er jo midt i krisen her i efteråret 2011. Så det vil sige, at i surveyen vil vi få flere, der siger, at det er svært at få kunder, der er et hårdt konkurrencepres, fordi vi er midt i en krise. Det er helt klart, det påvirker den her beskrivelse af, hvad er det for ting, der er barriere i udviklingen. Og det med at få kapital, det er også noget, der hen over efteråret er blevet stadig sværere for alle mulige typer af virksomheder at få kapital. Så vil jeg sige, at der var en ting, der kom som lidt af en øjenåbner. Og den kom så i diskussionen af, hvorfor var der så få, der havde aktieselskaber i Danmark? Hvorfor var der så mange i Norge og Sverige? Og så begyndte vi at kigge på, hvad er egentlig forudsætningerne for at etablere et AS? I Danmark kræver man 500.000 kroner som indskud, som sikkerhed. Der skal være 125.000 i penge, og resten kan være i værdier. Men du kan ikke etablere et aktieselskab uden at have de penge. Hvis man skal lave et APS, så er det 80.000-80.000 danske kroner for et APS. Men i Sverige har det været 100.000, nu er det sænket til 50.000 svenske kroner for at lave et AS, og i Norge er det 30.000 norske kroner. Så vilkårene for at lave et AS, og det er interessant, fordi AS, aktieselskabsformen, er i alle lande i Europa, og de sammenlignende studier, der er lavet med OECD, der er det set som en af vækstfaktoren. Det vil sige, at man får en professionel selskabsform, som lægger op til vækst. Der er flere af vores interview, som har folk, der siger, at vi vil meget gerne lave et AS, men vi har ikke råd. Så de tager folk ind i en eller anden board, og de forsøger at lave alt muligt, og så etablerer de sig med et APS, fordi et IS, hvor man er fuldstændig ubeskyttet i forhold til, hvis man går ned, og den ene har værdi, og den anden ikke har værdi, og det er jo en form, som akademikere ikke bryder sig om, fordi de ved, de kommunikerer med de professionelle, de er med rådgiverne, og ved, at det er for farligt. Men jeg synes, den her, den står og blinker om, der er et eller andet, der er meget, meget forskelligt i de tre lande, og som vi nok burde gøre noget ved. Der er en ting, der har været vældig overraskende. Og nu burde jeg jo have en, der bare sådan langsomt rullede ned og alt sådan noget, men det har jeg ikke sådan. Alle de klassiske variable for at stimulere høj vækst, det er flere ejerskab, altså partnerskaber, flere ejere, der giver høj ledelseskompetence. Det ved vi fra alle undersøgelser i Europa, at de virksomheder, som har flere ejere, de vokser hurtigere end andre. Det at etablere et aktieselskab, det er også korreleret med vækst, det vil sige dem, der får etableret en professionel selskabsform, de vokser hurtigere end andre. Dem, der har eksport, vokser hurtigere end andre. Dem, der har høj uddannelse, vokser hurtigere end andre. I de andre undersøgelser, som siger, hvis du har højt uddannet, anstil dig. Alle de der steder ligger akademiske virksomhederne højt, det vil sige, de har mange flere ejerskab, de har mange AS, og det vil sige, at vi kan forvente mange, mange flere højvækst iværksættere blandt akademikere. Men det er der ikke. Det er det eneste, der er fuldstændig klart i de tre lande. Det er, at vi sagde alle sammen, første gang vi mødtes, der er ikke flere. Der er ikke flere akademikere blandt højvækst iværksættere end blandt ikke højvækst iværksættere. Og der er ikke flere blandt højvækst iværksættere blandt akademikere end blandt ikke akademikere. Det vil sige, at vi står med en række variable, som er interessante, fordi alle dem her, vil man normalt sige, de er korreleret med høj vækst. Og vi ved, at akademikerne ligger højt på alle variable. Så ud fra den oplysning ville vi forvente, at der var flere højvækst iværksættere blandt akademikere end blandt ikke-akademikere. Og så får vi, det var det, jeg sagde. Den går galt, den her. Kvindediskriminerende ting.
I Danmark ligger det på 14 och 13%. De 13% är akademiker, de 14 det är inte akademiker. Och vi har det samma mönster. Det är ingen forskel på de två grupper. Och den syns jag står och blinkar. Den står och blinkar till och kräver en förklaring. Och där vill vi mycket gärna ha hjälp. För där har vi någon gett, men vi har inte kunnat dokumentera det. Och vi vill mycket gärna ha hjälp till olika förklaringar. Så vi har efterspörs efter förklaringarna. Är det simpelthen för att det är någon engelska undersökelser som visar att akademikerna stoppar hårdare om det inte lyckas. För de har bättre alternativ. Det vill säga, om det inte går de första eller två år som man hade förväntat, så hoppar man väck och så går man över och får ett jobb. Fordi man har alternativ. Det vill säga att jobbalternativen är för goda för akademikerna. Och när jag skriver för goda så menar jag ju inte att de är för goda. Väl? Men det är några alternativ som är måske bättre än för icke-akademiker. Så kan man säga att det kunde vara en förklaring i att akademikerna var bättre till att få venturekapital. Och det första venturekapital snackar om det är exit. Ikke? Alltså hvornår kan vi få sålt verksamheten? Det kan vara möjligt att några av dem som är lukkade undervejs, det är akademikerverksamheter som har varit goda till att få venturekapital och har vuxit mycket och därför har sålt verksamheten. Därför de upphörde. Därför får vi dem inte med. Och så har vi en supplerande förklaring som jag syns är intressant. Fordi är det fordi akademiker laver så komplexa verksamhetsformer med flera ägare och flera sällskaper som vi kan se i undersökelsen, som vi kan se i intervjuerna. Och de är inte registrerade på den måde i registerdata. De är mycket svåra att få fat på i registerdata och jag vill godt komma med ett par exempel på det. Branschemæssigt kunne man sige, okay, er det fordi akademiske virksomheder tilhører andre brancher? Det gør de, men der er ikke noget klart mønster for vækstbrancher og ikke vækstbrancher. Så der kan vi ikke se noget meget klart mønster om, at de er i nogle lavvækstbrancher i forhold til ikke-akademikere. Så kan man sige, okay, ingeniørvirksomheder, naturvidenskabelige virksomheder, de kræver veldig langt opstart. Det vil sige, det der at tage de første fire år og sige 20% vækst, det kan de ikke i mødekom, fordi der er en lang periode, inden de ligesom får accelereret og kommer i gang. Det kunne være en af forklaringerne. Det er et bud på forklaringer, men jeg vil meget gerne have hjælp og supplerende dokumentation, fordi det er nogle af de ting, jeg mener, vi bliver nødt til at følge op på og prøve at finde ud af. Når vi snakker om det med de komplekse organisationsformer i interviewene, så kan vi sige, at vi har mange partnerskaber med flere ejere og med flere kompetencer. Meget interessant, meget klart bygget op. Vi kan ikke dokumentere det i registerdata, fordi der er ingen af de statistiske byråer, som registrerer mere end én person per virksomhed. Så er der en netværksorganisering, hvor man har en løsere sammenknytning af to af små juridiske enheder. Man har også nogle virksomheder, som hyrer freelancer ind og i virkeligheden organiserer freelancer. Igen en form, som ikke vil dækkes af registerdata. Og så har vi den der risk management med, at man opdeler flere juridiske enheder for at begrænse risici. Og det er jo interessant, fordi det anbefaler revisorer og advokater. Det vil sige, vi har en model, hvor statistikken tror, at det her det er en stor industrivirksomhed, og alt sammen er inden for et virksomhedskoncept og en juridisk enhed. Og så har vi nogle professionelle rådgivere, som rådgiver at lave flere former for selskaber, der er knyttet til hinanden. Og akademikerne er jo nogle sjove nogen, fordi de snakker jo med de der professionelle rådgivere, og måske kan de lidt bedre snakke med de professionelle rådgivere, end nogle ikke-akademikere. Så man kunne godt forestille sig, at de lyttede mere efter de råd. Lad os tage et par eksempler. Partnerskab. Et af virksomhederne er med interview i Norge, Point Carper. De har tre grundlæggere med meget forskellige faglige baggrund. En, der er doktor i kemiteknik og grundfag i filosofi. Dem var der nok ikke så mange af, altså den kombination. Så er der en civilingeniør i kemiteknik, og så er der en, der har statskundskab. Og det vil sige, at det vi ser er den type, og det er en virksomhed, der har været i vækst, men som nu er købt op. Og det var det, vi oplevede, at nogle af dem, vi prøvede at gå efter, som vi kendte, vidste var højvækst iværksætter, når vi fik fat i dem, så var de købt op, ikke? Et netværksorganiseringseksempel fra Aktiv Kommunikation i Sverige, som er etableret i 2002 af en grundlægger. Han hyrer konsulenter med egne virksomheder ind til forskellige opgaver. Og det kan vi se, at den form med at hyre folk ind, som enten freelancer eller andre, altså organiserer i opgaverne, at den er i hvert fald på vej frem i konsulentbranchen.
kan jag säga. Och det är flera verksamheter som börjar göra den form, där du laver en eller annan form för enten franchise eller hyr konsulenter in, där de i verkligheten inte är ansatta, men de är freelancer. Och så har vi ett av de danska exemplen, där det är fyra grundläggare. De är allesammans ingenjörer. Det är ett IT-företagande. De har så ett registrerat aktieselskap i Danmark, men deras utvecklingsselskap i Danmark, det är ett APS, som hör under det danska AS. Men så har de alla möjliga märkliga former för allianser och partnerskaper och datterselskaper, där de äger något delvist och är i form för sammanhang, där de någon firma äger de 20% och någon äger de 50% och någon äger de 60%, ikke? Och den vill ju slet inte bli fanget av det danska registerdata. Alltså i det danska registerdata är han inte en växtverksamhet, på trots att han är en växtverksamhet helt klart, när det är vi tar intervjuet och diskutera vad det är. För han säger att hvis vi ser hela vår omsättning, hela vår footprint, så är vi en växtverksamhet. Så vad är det för några politiska perspektiv vi kan få ut av det här? Vi kan säga att de gamla informationer från alla möjliga undersökningar i Europa, där heter och intervjuerna bekräftar att det är de flera det är verksamheter med flera ägare som har växt. Det øger ledelseskompetencen i forhold til alle teorier om ledelseskompetence, så har de større kompetence til at skabe vækst. Samfundsvidenskabernes rolle er interessant, både som iværksætter og måske som organisator af hurtig vækst for en gruppe, der er tværfaglig. Og det ved vi for lidt om, hvor mange af dem, der er af de samfundsvidenskabelige vækstiværksættere i virkeligheden, arbejder sammen med en gruppe af tværfaglige folk. Det ved vi faktisk ikke. Andet end fra surveyen og fra intervjuerne, som jo ikke dækker alt. Der er mere bias. Og så ved vi, at deltidsiværksætterne er vældig dominerende i Norge og Sverige. Og der er det, vi begynder at sige, jamen, hvad er de sociale og arbejdsretslige rettigheder? Ikke? Altså, og det ved vi ikke. Og vi ved ikke, om det er hovederhverv, og vi ved ikke, om det er bare skattetænkning. Og det må vi jo prøve at følge op på og se, hvad vi kan gøre omkring den slags. Der skulle vi gerne vide noget mere. Så vil jeg sige, at der er en meget alvorlig frustration i den her undersøgelse. Den handler om, at statistikken er vældig, vældig dårlig til at fange videnssamfundets organisering og ledelse. Og når jeg mener, at jeg siger videnssamfundets organisering og ledelse, så er det fordi, vi finder den der med mange virksomheder, som er knyttet i et netværk, og det vil sige, at der er flere juridiske enheder. Det kan vi ikke få. Det kan vi få data på. Der mener jeg, at organisationerne burde stille krav til de forskellige statistiske bureauer om, at de begynder at registrere mere om flere ejere. Vi ved alt for lidt om vækst, der er i netværk. Og vi mener i og for sig, at det giver et særligt bias i forhold til akademikerne, fordi vi forventer, at de har mere komplekse organisationer end andre. Det er ikke sikkert, det er rigtigt. Det forventer vi. Og vi ved ikke noget om dem, der er lukket, hvor mange af dem, der er opkøbt. Vi ved ikke, hvor mange, der i og for sig er lukket, fordi okay, der er bedre alternativer. Vi ved ikke, hvor mange, der er lukket, fordi de er opkøbt. Og vi ved, at det første venturekapital, de snakker om, det er, hvordan kan vi lave en exit snart. Så derfor, det var et forsøg på at tage billedet på tværs af landene. Tak for jeres opmærksomhed. Men husk, vi står med nogle spørgsmål tilbage og nogle forklaringsproblemer. Og hvis I synes, I har et bud på det, vil vi meget gerne have input. Så vi er i en konference, hvor vi ikke bare siger, sådan og sådan og sådan er det. Og vi har alle forklaringerne, og I kan bare holde mund og acceptere. Vi har nogle data. Der er nogle åbninger, der er nogle ting, vi burde undersøge videre, og der er nogle forklaringer, vi ikke har, og som vi gerne vil vide lidt mere om. Så vi mener, at vi faktisk åben burde lægge op til at dels undersøge det mere, og så også følge op. Så tror jeg også, at jeg har taget min tid til 5 minutter til spørgsmål. Tak så mycket, Mette. Just det. Väl värd en applåd. Stanna kvar en liten stund. Då ska vi se, har vi några frågor i salen? I så fall ska vi tänka på att vi har en handhållen mix så att även de som följer det här via webben kan höra vad ni ställer för frågor. Nej, det var dåligt med det. Ja, där har vi en fråga. Och kom som sagt ihåg, berätta vem du är. Hej, Carl Wennberg, Handelshögskolan. Jag tyckte det var en jätteintressant undersökning, speciellt att ni lyckades harmonisera definitionen på akademiker hyfsat. Det finns nog en del man kan göra där ytterligare. Ja.
Jag skulle undra om du kunde gå tillbaks till den här bilden med frågetecknen du hade på slutet för att förklara era resultat. Jag tror det är 3-4 bilder tillbaks. Varför akademiker inte växer mer än icke-akademiker? Okay. Ja. Ja, den där. Den där, ja. Just det. Jag skulle vilja föreslå att den första frågan är redan besvarad om man tittar på den internationella litteraturen. Att högutbildade startar ofta men lägger också ofta ner. Det här är varför litteratur på det. Ja. Ja. En sak jag kom på här i och med att ni tittar på ganska nya data, det är ju att ni skulle kunna titta på också yrken. Vi vet ju att akademiker har specifika yrken, till exempel advokatsamfund, läkare, där andelen self-employed men kanske inte entreprenörer är väldigt överrepresenterade. Precis som icke-akademiker, till exempel snickare och målare, också är överrepresenterade då. Och man skulle kunna tänka sig att genom att bara titta på aktiesällskap som ni gjorde i Norge så skulle man lättare kunna då sampla de här som har chans att växa snarare än de som bara är egenanställda så att säga. Så jag tror att yrkeskoder skulle kunna vara en väg att kika ytterligare på det här. Okej. Okay. Vi kikar på. Ja. Fler frågor? Annars tänkte jag på Göran. Ja. Kanske mer en reflektion än en fråga, men det är uppenbart här att vi i alla tre länderna har ganska svårt att få fram bra siffror och bra underlag för att kunna dra några slutsatser. Jag tror alla regeringar i Norden säger att det här är väldigt viktigt, men det går alltså inte att få fram fullödigt underlag. Jag tror att vi ska jobba mot våra respektive statsmakter och försöka få dem att samla in, bearbeta och kunna ge oss bättre siffror på vad är det som gör tillväxt hos entreprenörer. För jag tror det skulle vara en viktig information för många i länderna att ha. Så jag tycker vi får väl hjälpas åt och tjata på våra departement som håller på med det. Yes. Så jag tänkte på det, Mette, du, apropå det här med mikrofonen som inte får plats i någon ficka som du inte hade och en liten här jämställdhetsgrejen där. Du hade ju här i statistiken, alltså det var ju chockerande lågt andel kvinnor som startade och drev både liksom de generellt men även de snabbväxande, de högtillväxtföretagen. Har du några tankar och funderingar kring alltså vad man kan göra där? Alltså hur kan man få kvinnor att starta och driva? Om vi delar av det liksom att vi har akademiker, vi vill få fler akademiker att starta och driva företag, men fler kvinnliga akademiker, hur ska vi få dem att starta företag? Man ska passa på någon gång vad det är man sammanställer. För i de länder där vi har flest ingenjörer, där vet vi väldigt få akademiker, väldigt få kvinnor. Så det är också ett land med hur många kvinnliga akademiker är där. Så vi mangler den sammanställning, och det har det vi Jonas kom in på i Danmark, att hvis man tar i förhåll till procentdelen av kvinnliga akademiker så ser det inte så dåligt ut. Okay. Så är det faktiskt bättre än hos icke-akademiker. Men det är stadigvæk ett mycket lågt antal. Du kan också säga, alltså jag vill tro att för vi kan se omkring det med barriärer att kvinnorna är mycket mer uppmärksam på osäkerheten. Det är dem som blir diskriminerade på barsel. Och det gör man. Man blir diskriminerad på barsel, hvis man blir selvstændig. Hvis man är deltidsselvstændig, så glöm det. Du vet bara att du själv ska betala och i motsats till de villkor du ellers har i ett lönmottagarjobb. Så kvinnorna blir diskriminerade av systemet i högre grad, för de är mer avhängiga av den form för serviceydelser, i varje fall en del av deras liv. Ikke? Altså nu snakker vi ikke hele livet. Altså jeg er jo ikke afhængig af barsels. Jeg er forbi det for lang tid siden. Men der er altså faktisk nogle ting omkring sikkerhedssystemerne, hvor jeg synes, vi diskriminerer kvinder. Hmm. Og hvor kvinderne føler sig diskrimineret. Ja, interessant. Då ska vi se, har vi någon mer fråga? Här hade vi en fråga också. Vi tar Jonas först och sen tar vi här ner. Jonas Gabrielsson, Lunds universitet. Jag tänkte bara haka på där när ni pratar om andelen kvinnor. För du, Mette, du pratar ju också om
vilka det vi fångar upp i statistiken. Ja, ja. Så då kan man ju också fundera på vilka är det som blir registrerade i företagen. Om det är fler som startar upp, om det är mannen eller kvinnan till exempel. Så det ligger ju mer problematik bakom det än att bara dra snabba slutsatser, tror jag. Även fall jag tror det är helt riktigt att ha det perspektivet här och fundera på det. Ja, då ska vi se. Det var en fråga här och bort också. Här var det, annat där. Ja, hej. Hans Bering, jag helt kort. Jämförelse med Nordamerika just i den här frågan som vi precis diskuterade. Hur ser det ut där? Med det med Bärsel och villkor? Ja, när det gäller kvinnligt företagande. Kvinnligt företagande. Ja. Alltså, det ser ut som om att rammelovgivningen ser någonlunda ens ut. Jeg tror praxis omkring deltidsiverksättare är forskjellig. Och jag vet i Danmark blir de simpelthen bliver, altså, de bliver betragtet som kombinationsmisbrugere. Altså det er virkelig den der med, at de er hverken det ene eller det andet. Det vil sige, at de skal kæmpe for at få nogen form for rettigheder, fordi lønmodtagerorganisationerne vil ikke have dem. Dem, der er arbejdsgivere, vil kun have den del, der er lønmodtager, og selvstændige skal have vældig mere dokumentation og vil heller ikke acceptere, at de er rigtig selvstændige. Så deltidsiværksætterne bliver vældig hårdt ramt. Heltidsiværksættere skal kæmpe for at få det, men der er de generelle regler er nogenlunde ens, men de er dårligere, væsentligt dårligere end lønmodtagere. Der er lige kommet et nyt forslag om, at man bliver tvunget ind i en ny forsikringsordning i Danmark, og så kan selvstændige få barselsorlov, og det er... Nu må I hjælpe mig. Er det sidste måned, Kate, eller sådan noget? Det er lige nu. Men hidtil har det været vældig, vældig svært. Det ser ud som om, der er nogle lidt bedre vilkår i de andre lande, men den er vi nødt til at have dokumenteret helt, hvordan praksis er. Då ska vi se, det var inga fler frågor. Jo, det var en här, förlåt. Ser vi att det är sista frågan nu. Hej, Christine Balotti från Dansk Journalistforbund. Vi har i vores forbund, som organiserer alle, der leverer indhold til medier og laver kommunikation, der har vi næsten 20% af vores medlemmer i dag, som laver deres egne job, som ikke er fastansatte, men selv går ud og stykker noget sammen. Det kan de så gøre enten som lønmodtagere, eller som selvstændige, eller, og det er den største gruppe, som begge dele. Og det er også ofte, fordi det er kunden, der bestemmer, ved du hvad, jeg har ikke mere på lønkontoen, så du kan godt få opgaven, hvis du laver det i CVR. Ja. Eller, jeg har ikke mere på CVR-kontoen, du kan få jobbet, hvis du vil lave det som lønmodtager. Og derfor så vokser den her gruppe af dem, der sætter sig lige mellem to stole, og så falder de lige ned igennem lovgivningen, fordi lovgivningen kun forholder sig til, om man er det ene eller det andet. Vi kan se på vores gruppe af selvbeskæftigede, som vi kalder dem under et, at der er faktisk næsten lige mange mænd og kvinder, der går ud og skaber deres egen job, men det er mændene, der bliver selvstændige. Ja. Det er meget tydeligt. Og det er en usikkerhed i forhold til lovgivningen, der gør, at kvinder har svære ved at slippe, selvom jeg kan se, at mange af dem har et udmærket biks kørende og er redde økonomisk og burde gøre det, for det ville være en fordel for dem, men de tør ikke. Ja. Jeg synes, det er en meget væsentlig pointe omkring det der med, hvad er det for typer af job, der sker. Ikke? Fordi i nuværende tidspunkt under krisen, så gør vi det ved akademikere, som går ud og skaffer en del af deres indkomst selv, og dem straffer vi. Det er jo fuldstændig hul i hovedet. Undskyld. Jeg tycker att ett sånt litet kraftuttryck kan vara en lämplig avslutning på, okay. På Mette Mønsteds framställning här. Jag tycker vi ger henne en varm applåd en gång till. Och du ska även få en liten present okay. För ditt deltagande. Varsågod, det är en antologi som Saco gett ut på temat utmaningar ja. Som jag väl värt kan rekommendera läsning även för er andra ja. Vid tillfälle. Ja. Okay. Stort tack. Tack ska du ha. Ja. Då ska vi se, vi ska gå vidare med nästa programpunkt.
som är två tillväxtentreprenörer som ska berätta om sina erfarenheter. Och vi har Leo A. Grünfeld från Menon Business Economics i Norge. Sen skulle vi haft Peter Roos från Find Out Technologies, men jag ser inte Peter här inne. Är det så illa att Peter inte är här? Då får vi faktiskt göra så. Jag tänker jag slänga ut en fråga. Finns det någon entreprenör, någon företagare här inne som är, inte räds en utmaning till utan vill komma upp och göra mig och Leo sällskap här på scenen? Mycket bra, tänkte han inte ens prata klart. Det var väl alldeles utmärkt att vi kunde lösa detta. Se, då ska vi micka på er här först. Hej Johan, nu ska vi se Pernilla Alexandersson. Ja, vi får höra mer om din verksamhet så småningom här när vi kommer in på det här. Vi ska alltså ha det som ett litet samtal kring personliga reflektioner. Alltså, vad är det som gör att man som individ tar det här språnget, tar steget att starta och driva företag som akademiker då? Som sagt, vi välkomnar Leo. Ja, Grünfeld upp först. Välkommen. Hallå, hallå. Jag vet inte om du är mest bekväm att stå så här eller om du vill stå vid bordet. Det avgör ni själva. Ja, nej, men bor och lensa på. Det var hyggligt. Hallå. Ja. Vi börjar så här då med Pernilla som ju så galant antog den här utmaningen att komma upp på scenen. Vi får börja med att fråga, vad har du för företag? Vad driver du för verksamhet? Jag är jämställdhetskonsult. Spännande. Mm. Och ditt företag heter? Mitt företag heter Adgender, alltså lägg till kön. Och jag är också representant för branschorganisationen Genusföretagarna, som är antagligen Sveriges första och kanske Nordens första branschorganisation och enda branschorganisation för sådana som jag. Okej, okay. Det ser man. Spännande tillägg i detta. Då vet vi lite kring vad ditt företag jobbar med. Leo? Ja. Menon Business Economics? Ja. Jag är ju här i egentligen då min huvudorsaken för att jag står här är för att jag har varit med på lagrapporten. Men så är det alltså lite tur, lite flax som gör att jag också representerar en bedrift som heter Menon och som driver verksamhet i gränslandet mellan akademisk forskning och näringsrådgivning på tema näringspolitik och näringsekonomi. Och vi är en bedrift med 11 anställda. Vi startade upp som deltidsentreprenörer. Jag kan komma tillbaka till det. Och vi startade inte upp alene, men samman flera. Så många av de funderna som Mette pekade på här bekräftas som ett fundament för att skapa växt slik vi har upplevt. Just det. Så och ett av de huvudteman vi jobbar med är småföretag, växtföretag och inte minst det arbete som man som föregår inför venturebranschen, tidlig fas kapital och slikt. Mm. Se där, då har vi två väldigt olika verksamheter men som säkert kan giftas samman i ett intressant samtal. Jag tänkte på det, alltså börja med dig Leo, alltså du har ju en bakgrund inte bara som entreprenör och företagare, men ändå har du alltid som person varit entreprenöriell, företagsam i sinnet? Nej, det tror jag inte egentligen. men jag har väl kanske några sociala egenskaper som gör det möjligt med entreprenörskap inför det område som jag jobbar. Att jag är utadvent, att jag liker att kommunicera och jag liker att sälja. Men det är också det att vara entreprenöriell, alltså det att få ting till att starta och växa och spira och gro, det har inte jag någon lång erfaring med. Och jag är som person nog inte speciellt gott ägnet till att driva verksamhet som är i växt och som involverar många personer. För jag är ett mental mess, som man brukar kalla det. Alltså att jag har inte kontroll på allt som sker runt mig. Men du måste bara stoppa mig. Alltså. Ja, men det är en viktig poäng. Min kollega som jag startat upp med,
han är akkurat samma type i hode, så vi löste det ved å bruke en extern regnskapsfører, en så altså en forretningsfører som hjalp oss med alle disse tingene nesten fra første dag. Og vi jo akademikere i altså i ordets rette forstand, vi var begge to forskere med professorkompetanse, og det jo ofte folk som ikke har noen kontroll på noe annet enn det lille snevre de fokuserer på. Så jo mer akademisk man jo viktigere det at man henter inn folk som har den typen kompetanse. Og det tror jeg en viktig lærdom for de som ønsker vekst. At man ikke gjør alt selv, men hviler på andres tjenester. Det mye billigere også. Pernilla, i din del, hur kom det sig att du startade ditt företag? Ja, alltså det är jätteintressant att lyssna på hans berättelse. Alltså jag har kandidatexamen i genusvetenskap och när jag kom till universitetet, alltså jag är första personen i min släkt som studerar på universitet och mina föräldrar kom från Finland och har byggt ett liv här i Sverige, och när jag började på universitetet så förstod inte jag varför allting var så svårt, eller varför allt gjordes så svårt. Alltså jag är en oerhörd praktiker i själ och hjärta, så jag satt alltid så här, varför letar vi efter problemen i genus och kön och den här frågan istället för att leta efter lösningarna. Alltså jag är nog en väldigt entreprenöriell person tack vare liksom min bakgrund och sen kanske min person. Och så när jag liksom läste alla liksom åren inom genus och historia och etnologi och allting som jag liksom har i mitt bagage, så var jag hela tiden, frågasatte jag hela tiden, varför inte lösningsfokuserat? Så att min drivkraft ligger i det där att ju mer man liksom lär sig inom samhälle och humanism, så man måste liksom kunna kommunicera ut. Och jag tror att det som skiljer kanske naturvetenskap mot humanism och samhällsvetenskap är att det känns lite som att bland ingenjörer och så, alltså de får liksom verkligen, det de vet är det de vet. Alltså de vet verkligen det. Men alltså man är humanist eller samhällsforskare, ju mer man vet, desto mindre vet man. Jag vet inte om, jag är inte ingenjör själv, men när jag går ut och ska vara entreprenör och sälja, så vet jag att det är så här komplext med kön. Men jag måste sälja en tjänst eller en produkt. Så jag måste liksom packa ner allt det där i en jätteliten låda. Och liksom gå till jobbet varenda dag och känna att jag ljuger för mina kunder. För att det är inte så enkelt. Och då måste man verkligen älska att vara entreprenör för att klara av det steget. Liksom. Nu alltså, förlåt alla kunder, jag ljuger inte för er. Men, ja, jag hoppas ni hänger med på vad jag menar. Men tänk liksom, på att det sänds på Sak och Play. Ja, precis. Och liksom, så att, hoppas mina kunder inte tittar. Nej, men alltså, ju mer man vet, desto mindre vet man. Och det entreprenöriella handlar om, som vi sa tidigare på scenen, eller de som sa, alltså risktagande, att slänga sig ut, att verkligen tro på en idé och en tanke. Och då till exempel som jag då, som kallar mig för jämställdhetskonsult, alltså egentligen så är jag grundad i det akademiska begreppet intersektionalitet, som är liksom, någon som har hört det förut? Ja, någon som inte hört det förut alls? Ja. Alltså det är ju liksom en teori om att alla makt liksom identiteter samverkar. Och så ska jag då gå ut och säga att kön är viktigt. Fast egentligen så är det inte det. Eller ja. Så att det blir liksom väldigt svårt. Som inte alldeles enkelt helt enkelt. Nej. Men om vi tänker på det här, så vi pratade här med risktagande, att slänga sig ut, och du Leo pratade om det här med att det var viktigt att ta hjälp och så. Mm. Vad är då ditt största misstag som du har gjort som företagare, som entreprenör? Ja, det måste vara att bli entreprenör. Nej. Just det vi alltså, inte ville höra. Men jag tror jag har inte haft så många, gjort så många tabber egentligen. Men vi har jag har heller inte klar, alltså vår bedrift måste jag säga, si, för vi prövar att involvera så många som möjligt av de ansatta på ägarsidan och ge dem en stark motivation för att bli, känna att det är de som äger verksamheten, och det tror jag är väldigt viktigt. Och jag tror vi har gjort det allt för lite.
Det att fokusera på rekrytering av de bästa personerna från dag 1 är det absolut viktigaste du kan göra, och det har inte vi gjort tillräckligt. Jag tror många som startar upp med stora växtambitioner har allt för lite fokus på de andra. Jag tror det är huvudkilden till att bedrifter växer, är att de har ledare och ägare som genuint är upptatt av att hämta in de bästa människorna. Och du gör det från dag 1. Vi väntar allt för länge. Vi ska rekrytera 2 stycken i året kanske, 3, vi ska växa organiskt och naturligt. Och kommer det någon bra så är vi lite skeptiska till om vi ska växa för fort, ta på oss för stor risiko. Men det, den risikon är inte där, visst du har de riktiga folken. Så akkurat det tror jag är man ska, det är någon som säger att när du driver med marknadsrättet entreprenöriell verksamhet i tidig fas, så måste du bruka med ett stämme om 30-50% av tiden på att sälja. Jag vill kanske sagt att du måste bruka, du måste fokusera på 30-50% av tiden på att rekrytera och så fokusera på andra intressen efterpå. Men det är ett problem alltså att vi i alla fall i Norge, men sannsynligtvis också i Danmark och Sverige, har ett så gott arbetsmarknad för akademiker att det är svårt att rekrytera, för om man står och väljer mellan det att jobba i en stor ett stort företag eller det att vara med på ett litet företag, eventuellt starta för sig själv, så är det väldigt lätt att välja det trygga. Och där har vi en stor utfordring. Hur stimulera till ökt entreprenörskap i en världen där det egentligen inte är så vanskligt att finna ett gott arbete, högt lönat, som har en helt annan säkerhet. Intressant. Jag tänkte på det här med misstag eller tabbe då. Det är väl härligt att kunna se fram emot att ha den stora misstaget framför sig, att man inte redan har gjort det, så att du har någonting liksom att, att sträva efter det. Ditt största misstag som företagare, Pernilla? Ja, så jag får ofta den frågan, och jag är också så där, jag har mitt största misstag framför mig. Jag har inte gjort det ännu, och jag är väldigt så här salutogen eller framgångsfaktorer, så jag har väldigt mycket framgångsfaktorer som jag listar hela tiden. Alltså som sagt, att just med rekryteringen är så där att jag har fokuserat jättemycket på att liksom få in passionerat folk i mitt nätverk, för att det är det absolut viktigaste. Och när man springer på en sån, så inte analysera utan bara, vill du vara med så välkommen, och så får den personen bevisa sig liksom. Så att jag vet att någon gång i framtiden kommer jag göra ett stort antalen ekonomiskt misstag, och det ser jag fram emot, för då har jag antagligen mycket pengar att röra mig med. men alltså, framgångsfaktorer är viktigare för mig, för att jag tänker inte så som entreprenör, så här att jag lär mig såklart till att det är någon av misstagen jag gör, men jag får ofta en fråga, men jag kan aldrig svara, för att för mig spelar det ingen roll vad jag har gjort förr, utan det är liksom... Men om vi vänder på det då? Och så är det roligaste, alltså på svenska roligaste eller morsommaste tillfället som entreprenör, som företagare, liksom det här, den där känslan när man går hem och säger, wow, nu lyckades jag verkligen, det här var riktigt, riktigt bra. Leo? Ja, men för jag svarar på vad som är kanske vad som är det roligaste, det morsomste med detta, så vill jag bara svara på spørsmålet om vad jag kommer till att angre på. Ja, om 10 år. Ja. Och det är kanske att och igen griper det fatt i sådana centrala lärdomar. Och det är kanske att vi fokuserade allt för mycket på det att växa organiskt, alltså göra ting själv. Jag tror att väldigt många bedrifter dör fordi de ikke slår seg sammen med andre bedrifter. Fordi det å vokse, det å være høyvekstforetak, det er lett å starte for seg selv, det vet vi. Hvert år i Norge så starter det 40 000 foretak, men det er bare 1% som blir høyvekstforetak. Og enda færre av dem, fordi de vokser organisk. Det er mange, de aller fleste gjør det gjennom å slå seg sammen med andre. Så jeg tror kanskje at hvis ikke vi gjør det, så kanske vi angrer om 10 år att det hade varit lättare och vi hade fått det till mycket bättre hvis vi slog oss samman med andra. Så det var öppen för det att tänka koppling mot nya verksamheter, växa genom den måten, det tror jag är viktigt. Så det morsomste
är kanske nettopp de tingene. Det är detta med de strategiska utfordringarna, det att se ting växa men att stå i konflikt med vad det är man ska, vilken väg man ska välja och sånt. Det tror jag är det är en av de mest spännande tingene med det att driva med entreprenörskap generellt. Och så är det syns jag att det är, men det knyter sig lite till den måten vi jobbar på. Att vi jobbar mycket in mot akademia och mot näringsliv. Och det är två lite sån världar som snackar olika språk. Så näringsliv ser på akademia och tänker ja men there's no use for you. Okej? Okay? Annat än hvis du jobbar i teknisk alltså hvis de kan være med på å utvikle nye produkter eller tjenester for deg, da er det jo bruk med. Ellers så tenker de bare, kom ned fra elfenbenstårnet. Snakk til oss på vårt språk. Og det vi jobber med er jo å være tospråklige og få to verdener til å kommunisere sammen. Og i tillegg henge på offentlig forvaltning og politikk. Så det å jobbe i det triangelet av folk som ofta inte snackar sammen, det är att få det till. Det är morsamt. Det är morsamt. Det är roligt. Ja. Ja, men jag absolut. Jag kan inte annat än hålla med. Alltså, som genusföretagare så upplever jag väldigt ofta att man står som en pelare mellan kunden och akademin. Där akademin säger försvåra, försvåra. Ni liksom gör allting för enkelt och kunden säger kan ni bara förenkla? Vi fattar ingenting. Och så står man där i mitten och dras mellan de här två världarna. Så att mitt liksom absolut bästa minne är ju den dagen när jag upplevde till 100% att jag hade lyckats paketera min akademiska kompetens så att min kund såg resultat direkt i verksamheten och att jag stod på ett sånt kundmöte där jag liksom levererade våran liksom produkt och visade det här, hit har vi tagit er. Och vd:n säger, fantastiskt, hur kommer vi dit? Liksom, vi vill gärna köpa mer av er. Alltså, den känslan är ju liksom otrolig som akademisk entreprenör eller om du ska kalla det för att liksom stå i det och som du säger att få ihop de här världarna och kunna använda sig av hela sin kompetens på ett enkelt, begripligt och resultatinriktat sätt i näringslivet. Om man tänker på det nu, ni står här, ni verkar båda ha väldigt starka drivkrafter på alltså, olika branscher och så, men ändå just det här med ni pratar med att sälja och den sociala biten, att liksom kunna jobba tillsammans med andra och nå framgång och vara framgångsrika. Men vad tror ni då, vi har varit inne på det lite grann, Leo i alla fall, det här med att fler, hur ska man få fler att ta språnget? Hur ska man få fler att bli som er? Jag tänker framförallt kanske på dig Pernilla som har en utbildningsbakgrund där man kanske när man börjar en sån utbildning inte ser sig som potentiell företagare utan man ska vara anställd. Ja, precis. Hur? Ja, alltså, jag har ju varit ute och föreläst både som representant för genusföretagarna och också för Agender på just min gamla utbildning. Jag utbildade mig på Södertörn i genus och jag har varit där och föreläst. Och bara att kunna säga till dem att alternativet att bli entreprenör finns, så blir ju folk väldigt så här, jaha. För jag menar, under hela min utbildning så var det aldrig någon som introducerade det alternativet för mig. Alltså under hela min utbildning, det fanns inte ens i min tanke. Och anledningen till att jag kom in på det var ju liksom att min nuvarande man har varit entreprenör och sa att du skulle bli en perfekt entreprenör. Och jag var, va? Jag är ju liksom akademiker, jag ska ju forska och så vidare. Ja, men, så att liksom, man måste ju få den där introduktionen, och svårare än så tror jag egentligen inte att det är. Alltså i all dess enkelhet att få introduktionen till att entreprenör och företagare är en möjlig väg för vilken utbildning du än går. Men det finns idag inte på alldeles för många utbildningar. Vad tror du, Leo? Ja, nu ska jag komma med en provocerande svar. Gärna det. Och det kommer jag att lyfta lite fram efterpå också. Jeg tror ikke problemet er at det er for få som blir entreprenører blant akademikere. Problemet er at man rekrutterer for få gode akademikerentreprenører som skaper vekstforetak. For det vi ser i hvert fall i Norge, og sannsynligvis er dette også representativt for de andre nordiske landene, det er at akademikere har en høyere sannsynlighet for å bli entreprenører. Men de blir ikke
genomgående och särskilt bättre entreprenörer, alltså med hänsyn till växtföretag. Nu ska jag nyansera det bildet lite grann också senare. Men det vi trenger, alltså för det är så många som etablerar företag. Det är en fantastisk flora av nyetableringar. Men det att stimulera till det goda entreprenörskapet, det är viktigt. Och det är en stor utmaning, men det kräver att man kommunicerar till en väldigt stor grupp som gör att man träffar de personerna som faktiskt vill bli entreprenörer. Och så handlar det också om att när folk har blivit entreprenörer, att de får fram potentialet sitt till att bli bättre entreprenörer. Så det är inte säkert det antalet, it's the quality. Just det. Hitta best of the best helt enkelt. Ja. Men om man tänker på eran egen framtid då, nu har ni era aktiva företag just nu, eller liksom, kommer ni att starta fler företag i framtiden, eller är det liksom this is it, nu kör jag på det till jag lägger av och blir löntagare eller någonting annat? Ja, alltså det där är en sån svår fråga tycker jag, för att jag har alltid sett på mig själv som en starter. Alltså jag har startat ganska mycket saker, men faktiskt i Agender så har jag ingen känsla nu av att jag skulle vilja starta upp någonting annat, utan nu har jag blivit väldigt intresserad av just drivandet av företag, och det tror jag är för att jag har lärt mig mer om entreprenörskap och ledarskap och så jag har funnit en drivkraft i att liksom verkligen bygga ett företag, både liksom ekonomiskt, affärsmässigt, strukturellt, organisatoriskt och så vidare. Så precis som du säger, alltså jag tror verkligen att om man introducerar entreprenörskap så måste man introducera det på ett realistiskt sätt, att det är verkligen vissa, ungefär som att kreativitet är en egenskap, det finns vissa liksom beteenden man måste anamma för att liksom ha den egenskapen. Alltså entreprenörskap tycker jag också man kan se som en, liksom ett entreprenöriell egenskap, men det finns vissa beteenden som ger en kvalitet i entreprenörskapet. Och där känner jag att de beteendena har jag anammat så mycket, så att jag tror att jag kommer hänga på med Agenda tills vi blir bäst i Sverige, bäst i Europa, och kanske då startar jag någonting nytt. Ingen liten målsättning, men det är bra. Nej. Leo? Seriegründerskap, det är topp, det är extrem toppidrett. Det att klara och starta upp bedrifter som växer och blir succéer igen och igen, det är det bara de absolut extremt speciellt goda, speciellt rara människorna som klarar. Är du en av dem? Jag tror inte det. Nej, jag vill vara helt utmattad tror jag när jag är färdig med detta äventyr. Men jag har jobbat med några studier av seriegrundare och business angels tidigare. Och det är inte många av dem alltså. Det är inte många av dem på sitt sätt. Så nej, jag tror att man ska bara förstå att det att driva entreprenörskap med fokus på högväxt, som ju egentligen är lite tema idag, det är så tidkrävande att man kan inte räkna med att göra det med en gång. lite motsägelse där. Så, stort tack till Leo och Pernilla. Jag ska springa här bakom och hämta antologin även åt er. Och Leo får vi höra mer av senare i eftermiddag. Men du får din present redan nu, och tyvärr inte två, du får bara en. Varsågod. Och Pernilla, stort tack för att du ställde upp med ungefär 0 sekunders varsel. Ge dem båda två en stor applåd. Då ska vi se, innan vi får lite mat i magen så ska vi få lyssna på nästa gäst som är Sveriges näringsminister och tillika partiledare för Centerpartiet, en av de färskaste ministrarna. Ännu inte den färskaste partiledaren, för vi byter i parti och minut just nu i Sverige. Men plats på scen så fort hon har mickat på sig är näringsminister Annie Lööf. Men vi ska se, hon ska få på sig sina attiraljer där först. Vi kan säga det också att Annie är medlem i Jusek, Göran Arjus gamla förbund innan han blev sakordförande. Där är Annie medlem, så att hon är medlem i ett sakordförbund. Så det är en
vad ska vi säga, en vän till era organisationer som nu kommer upp på scenen. Välkommen! Jag håller den så här. Tack. Tack så mycket. Ja, vi tjejer när vi ska ta på såna här, det är inte alltid lätt. Det är alltid samma visa, så nu håller jag i den här lite grann, tänkte jag. Jag vill tacka först och främst både för presentationen, Johan, men också för inbjudan att få vara med och inleda, eller vara med i inledningen av er konferens här idag. För utan att känna till de resultat som ni, den nordiska studien, kommer att presentera inom kort, så vill jag välkomna initiativet som sådant. För jag tror att det är viktigt att identifiera och analysera en sådan frågeställning om akademikers förutsättningar att driva företag. Och jag tycker det är extra intressant som att Saco just tar det här initiativet som rör medlemmar som har inte valt den icke-traditionella banan, det vill säga anställning i vanliga fall. Och Johan avslöjade ju att jag tillhör den andra udda medlemskategorin, nämligen förtroendevalda i Sacos förbund Jusek då. Jag har inte tänkt under de här minuterna när jag står här framme att förlora mig i en diskussion om definitionen av tillväxtföretag eller vad som kännetecknar ett tillväxtföretag, utan det finns olika sätt att definiera detta. Men jag tar min avstamp i just den enskilde företagens vilja att växa. För det är ju just den definitionen som är central för att vi ska få fler och växande företag. Och då finns det ju ett antal specifika och generella hinder, men också möjligheter kopplade till just företagare som tar sin avstamp i den akademiska världen. Och det är de här möjligheterna och de här hinderna som jag har tänkt fokusera mitt anförande på idag. För jag som näringsminister, jag brinner ju verkligen för att Sverige ska bli ett mer entreprenöriellt land. Det ligger inte bara i arbetsbeskrivningen, utan det finns också inmurat här i Annie Lööf på grund av att jag är uppvuxen i Gnosjöregionen och jag har ett särskilt intresse just för entreprenörskap inom olika sektorer sedan jag började min politiska bana. För jag vill ju att Sverige ska vara ett land där fler svenskar vill och vågar driva företag. Ett land och ett samhälle som genomsyras av företagsamma människor. Ett samhälle där tar sig församhet och där mod och där risktagande premieras. Eller åtminstone inte bestraffas. Och ska Sverige stå sig i den globala konkurrensen, ska vi hävda oss mot de stora drakarna runt om i landet, då krävs det ju att vi har ett entreprenörskap, att vi har och ser fler innovativa lösningar och att vi hittar tjänster och produkter att vi kan lyckas kommersialisera forskningsresultat så att de blir gångbara på marknaden och kan sätta Sverige på kartan även i framtiden. Regeringen och jag kommer att i höst att presentera en innovationsstrategi. Mycket av diskussionerna när vi pratar innovativa frågor landar ju i forsknings- och innovationspropositionen. Det är ju där pengarna landar, så att säga. Men vid sidan om den propositionen så arbetar vi ju nu på en innovationsstrategi. Och där har det ju pågått ett arbete hos olika aktörer och i olika sektorer under några år och har givit väldigt värdefulla inspel till Näringsdepartementet i arbetet med en strategi för att peka ut möjligheter, utmaningar och hinder för Sverige i ett perspektiv fram till 2020. Och en viktig drivkraft för mig i arbetet med en innovationsstrategi, det är ju att bredda begreppet innovation. Innovation har väldigt länge varit förknippat enbart med teknik. När man tänker innovation så tänker man oftast mycket på det hårda, som en del säger, det tekniska. Men innovation handlar ju också om att vi måste ha innovativa lösningar inom den offentliga sektorn, inom vården. Nya möjligheter och nya inlärningsprocesser för matte eller för andra ämnen i skolan. Alltså, ska vi stå oss i den globala konkurrensen och ska vi stärka och bibehålla vår konkurrenskraft, då behöver både det privata näringslivet och den offentliga sektorn bli betydligt mer innovativa. För vi har ju inte förutsättningar, och det är lika bra att vi inser det, att konkurrera på kostnad och pris
alla gånger, utan det Sverige behöver konkurrera med, det är ju kvalitet och nytänkande. Och därför så är en av mina främsta prioriteringar som näringsminister att fokusera på innovativa miljöer. De nationella högskolor och universitet som verkar regionalt runt om i landet är ju centrala för att skapa innovativa miljöer och regionala tillväxtkluster där akademin, där det regionala entreprenörskapet och det engagemanget möts. För det är ju här man kan dra nytta av de olika regionernas komparativa fördelar. Och kan man få fler kluster som växer, för det finns ju många goda exempel idag, både i norra delen av Sverige, i Västerås, i Skövde, i Jönköping, Kalmar. Då tror jag att vi faktiskt kan se att summan av regional tillväxt, summan av regional konkurrenskraft runt om i landet, det leder ju till syvende och sist till nationell konkurrenskraft och nationell tillväxt. För kan man sporra varandra, kan man utveckla varandra och bejakar man varandras olika fördelar som entreprenörer, som akademiker, då når man ju också mycket längre. Och där föds ju också nya företag. Vi ser många inkubatorer runt om i landet. Vi ser forskningsparker som hjälper akademiker att ta vara på och utveckla affärsidéer. Vi har Ideon i Lund, vi har Innovatum i Trollhättan exempelvis, som är viktiga aktörer för att hjälpa nya entreprenörer från den akademiska myllan att på resan mot eget företagande och marknadsintroduktion. Vi har ju också jobbat mycket med att stärka entreprenörskapet genom hela utbildningssystemet. Allt ifrån att stimulera kreativitet och nytänkande i förskolan och upp till ung företagsamhet och satsningar på just att testa på och driva UF i gymnasieskolan. Dessvärre så har ju tidigare forskning visat på rätt nedslående samband när det kommer till högre utbildning och entreprenörskap. För att där kan vi ju se att benägenheten att starta och driva företag är mindre än vad vi skulle önska, skulle man nog kunna konstatera. Och att det radikalt minskar om man bedriver högskole- och universitetsstudier. Och ju längre utbildning och ju mindre benägenhet har man. Och det är ju, tycker jag, ett rätt tråkigt konstaterande som har visats i forskningen. För vi behöver ju ha akademiker som lika självklart ser sig som att ta en anställning ska ju också ha möjligheten att starta företag och liknande. Och därför så ska det vara intressant att se den studie som ni kommer presentera lite senare. Vi har ju också Tillväxtverket som har en årlig studie som heter Företagens villkor och verklighet. Och den här studien om verklighet och villkor för företagare, det är ett väldigt viktigt underlag för oss på Näringsdepartementet i våra prioriteringar när vi arbetar med att stärka företagsklimatet och sänka kostnadstrycket. Och i den här kan man ju tydligt se vilka hinder som företag upplever som stora och där vi behöver fokusera. Och det är av den anledningen som vi hela tiden kommer tillbaka till frågan om att sänka och pressa ner kostnaderna. För kostnadsfrågan är den i särklass största frågan. Den lyfter både näringslivsorganisationer upp, den lyfter också myndigheters utredningar upp som den absolut viktigaste frågan att sänka just företagens kostnader. Och anser man, likt jag, att Sverige behöver fler företag och därmed också fler jobb, stora som små, basnäring, transportsektor som tjänstesektor, så är det ju också viktigt att lyssna på dessa kunder, dessa personer, dessa företag som vill se förändringar vad gäller hinder och möjligheter. I slutet av hösten så presenterade ju Dagens Industri olika gasellistor runt om i landet. Och för mig som företagsnörd så tycker jag ju att de här listorna är rätt roliga. För tittar man på de olika gasellistorna runt om i landet så kan man ju se att det är en väldigt skön blandning av gamla och nya företag. Eller gamla och nya branscher. Vi kan se att i län med högskolestäder eller universitetsstäder så är det påfallande vanligt med att se avknoppade företag.
Och det finns företag där som både specialiserar mot energieffektivisering och förnybar energi, men också olika slags konsult- och tjänsteföretag. Och vi såg också på de här gasellistorna företag som drivs av förhållandevis unga personer. Till exempel ett gäng studenter vid Blekinge tekniska högskola som jobbar med dataspelsutveckling i Karlshamn. Och efter några år av svältlöner, närmast intill när de har beskrivit detta, så lyckades de ju få ett avtal med Sony, detta företag, och kunde vända likviditetsbrist och skulder till fyllda orderböcker och en fördubblad omsättning. Och jag har också varit i Skövde och träffat en rad företagare där de allra flesta, eller alla företagare, är akademiker. Och de allra flesta de också anställer sedan kring högskolan i Skövde också är akademiker. Så skapar man regionala tillväxtkluster kring den högre utbildningen i landet, då skapas det också spännande arbetsplatser för akademiker. För att vårda nu Sveriges konkurrenskraft i ett globalt perspektiv så handlar det ju inte bara om att ligga längst fram i forskningsfronten med nya kommersialiseringar, utan det handlar ju också om attityder till att hela tiden förnya näringslivet. Och givetvis också förnya den offentliga sektorn. Och där tror jag att akademiker kan spela en särskilt stor roll. För kan man förena det här nyfikenhetsdrivna och det kritiska tänkandet med förmågan att tillägna sig ny kunskap, och bär man på en god affärsidé som har goda förutsättningar, så har man ju goda förutsättningar att kunna omsätta sina teoretiska färdigheter och insikter i ett eget företagande. Vi har ju på Näringsdepartementet under de senaste åren ägnat stor kraft till just att sänka kostnader för företag och sänka trösklarna för att fler ska våga bli just företagare. Och det arbetet, det kommer att fortgå. En viktig del med att just sänka trösklarna har vi identifierat, inte minst i samtal med kvinnor som driver företag, att det handlar väldigt mycket om trygghetssystemen. Det ska vara lättare att kunna förena företagande, exempelvis genom att också med föräldraskap. Vi vet att många ryggar tillbaka inför tanken när man väljer mellan en trygg och fast anställning eller ett spännande egenföretagande, inför risken att ekonomiskt förlora den trygghet man har om man blir sjuk, om man får barn, om man hamnar på obestånd. Och vi har därför jobbat för att i så stor utsträckning som möjligt försöka utjämna skillnader mellan att vara anställd och vara företagande, utan att för den skull faktiskt ta bort det som ändå är kittlande med att vara just företagare. Det här modet, det här risktagandet som ändå väldigt många vill ha i grunden när man går in för att förverkliga sin dröm att vara entreprenör. En stor utmaning ändå, om vi lyfter blicken över Sveriges gräns. Den största utmaningen som jag ser i ett globalt perspektiv, det handlar ändå om hur Sverige ska kunna bibehålla sin position globalt sett. I synnerhet om man tittar på att Sverige har världens högsta företagsskatter. En stel arbetsmarknad i förhållande till andra länder. Och hur ska vi i det långa loppet stå oss i den globala konkurrensen? Och jag är helt övertygad om att vi tillsammans med arbetsmarknadens parter i trepartssamtal kan hitta samförståndslösningar och möjliga vägar framåt för att vi ska kunna klara av både trygghetsaspekten och flexibilitetsaspekten för att skapa en dynamisk både arbetsmarknad och dynamiskt näringsliv. Och det arbetet har ju påbörjats lite både med PTK och LO som har haft samtal eller kommer inleda samtal i den andan med Svenskt Näringsliv, och där jag tror att fler fackförbund faktiskt kan hitta vägar framåt i just dessa diskussioner. Låt mig därför avsluta lite kort vad jag ändå vill skicka med, eller vad som har varit mina både värderingsmässiga budskap här idag och vad jag tror är möjliga vägar framåt. För det är ju viktigt att se visionen om Sverige som ett företagsamt land med mer företagsamma människor. Det kan ses som en väldigt tjusig floskel, men jag tycker att det ligger något väldigt, väldigt allvarligt i det. För ska vi ha råd med skola, vård, omsorg, infrastruktur, miljösatsningar, mycket av de reformer som vi alla också vill se, då krävs det människor som arbetar, betala skatt. Det krävs företag som vågar anställa och betala skatt. Av den anledningen så
hävdar jag alltid att som näringsminister så är det grunden för väldigt många andra reformer som vi har möjligheten att göra. Det är också viktigt att vi skapar ett företagsklimat där mod och risktagande premieras. Där vi skapar ett attityd och ett samhällsklimat där folk vågar och vill satsa. Jag får ofta frågan hur det kommer sig att Gnosjöandan och Gnosjöregionen har etablerat sig inte bara nationellt utan internationellt. Och jag tror mycket handlar om att man måste kunna våga både lyckas men också misslyckas. Det måste alltid finnas en acceptans till att kunna kravla upp armarna och testa en gång till. Det måste alltid kunna finnas en jordmån av förståelse för att testa sina vingar. Ibland funkar det inte, men det kan funka nästa gång. Och att det finns en sådan attityd till detta. Och det tror jag är en extra utmaning för oss akademiker. Om man har en teoretisk grund och vill satsa på detta som företagare. Att det kanske inte funkar första gången. Det kanske är rätt tufft de första två åren, likt det är i många andra branscher. Men att det faktiskt, om man har en långsiktigt hållbar affärsidé, kan funka i det långa loppet. Vi behöver också, som jag sa inledningsvis, stärka vår innovationskraft och förnya vårt näringsliv, men också den offentliga sektorn. Och jag tror att det är viktigt att vi fortsätter driva på, inte bara entreprenörskap i grundskola och gymnasieskola, utan också titta på entreprenörskap inom den högre utbildningen. Jag har besökt många Student Business Challenge och jag har besökt många drivhuset runt om i landet. Och de gör ju ett väldigt bra arbete i att coacha studenter, akademiker i just entreprenörskap. Och där tror jag vi kan tänka mer på. Hur kan vi göra för att fler studenter ska få upp ögonen för just detta? Och sedan handlar det om ödesfrågan egentligen. Hur ska Sverige stå sig starkt i den globala konkurrensen? Vad behöver vi i form av företagsskatter, arbetsmarknadsfunktionssätt och näringslivets förnyelse för att vi ska vara etta i innovationskraft även nästa år, även om 5 år och även om 10 år? Jag ser verkligen fram emot den studie, framförallt för att se skillnader och likheter mellan de olika nordiska länderna. För 2013 så kommer Sverige att vara ordförandeland i Nordiska rådet. Och där tar jag gärna emot i den frågestund som nu följer inspel på detta. Vad kan vara näringsdepartementets eller min roll som näringsministers prioriteringar i just det nordiska rådet under 2013 då vi håller ordförandeklubben och kan sätta agendan i vissa viktiga frågor för hinder, för möjligheter för både näringslivets och arbetsmarknadens funktionssätt. Där stannar jag. Tack så mycket, Annie. Då ska vi se, nu har vi rätt så gott om tid till frågor. Det är mycket bra att du inte pratade så länge utan att vi får möjlighet att ställa frågor till dig istället. Hur ser det ut med frågor här? Göran viftar, kvick som en iller. Tack. Och tack, Annie, för att du tog dig tid att komma hit till våran konferens. Alla inser vi väl hur viktigt det är med entreprenörskap och egenföretagande. Jag tror också att vi är överens om att vi framöver kommer att ha ännu mer utav kunskapsföretag här i Sverige och kanske mindre utav tillverkning av enklare produkter. Där känns det ju angeläget att akademikerna kommer in och i ännu högre grad blir entreprenörer. För som vi kan konstatera nu så är det ju faktiskt inte så att akademiker i högre utsträckning än andra blir egenföretagare. Du har ju talat en del om att på många håll så finns det en vilja och en aktivitet för att få akademiker att bli egenföretagare. Jag får en uppfattning om att det är geografiskt på vissa ställen och att det är inom, vad ska vi säga, vissa typer av utbildningar där det här är mycket mer vanligt än andra. Vi hörde ju Pernilla här alldeles innan som sa att på hennes
utbildning hade hon aldrig någonsin fått en sporre till att gå åt det här hållet. Det fick man inte på juristlinjen heller. Precis. Där är det liksom frågan om man ska bli advokat eller domare. Då kan man. Jag skulle vilja fråga dig, hur ska du och kanske tillsammans med Jan Björklund se till att faktiskt alla utbildningar i Sverige på högskolenivå får den här inspirationen, får injektionen, så att alla som faktiskt är lämpliga och har lust känner att det är rätt att bli entreprenör även med min utbildning. Mm. Det är min fråga. Tack. Och den frågan är oerhört... Ska jag svara nu eller ska vi samla? Kör du. Vi får. Nej, kör den du. Frågan är oerhört central, tror jag. Och där pågår det ett samtal nu mellan Näringsdepartementet och Utbildningsdepartementet i det arbete som vi har för att ta fram nya forsknings- och innovationspropen. För i den handlar det ju också om resurstilldelningssystem för den högre utbildningen. Och det är ju där vi från nationell nivå kan styra. Annars är det ju en komparativ, ska man säga, konkurrensfaktor som vissa högskolor och universitet ändå kan marknadsföra sig som. Att man satsar på entreprenörskap eller att man satsar på företagande till exempel. Det som mitt parti driver och som Näringsdepartementet också är drivande i, det handlar om ett samverkanskriterium som bör komma in i resurstilldelningssystemet. Det vill säga där man premierar och man fördelar medel också givetvis efter många kriterier. Men där ett av de kriterierna ska vara där man har en tät samverkan med näringslivet. Där näringslivet och akademin har en form av samarbete. Det tror jag skulle vara väldigt värdefullt. Och så får vi se vad det landar inför hösten. Men jag tror att, och det stärker min tes också när jag åker runt om i landet. För jag har varit på väldigt många universitet och högskolor. Både i Stockholm och Göteborg men också runt om i övriga landet. Och det lyfts ofta den här frågan. Framförallt av de universitet och högskolor som ligger långt fram i att involvera det regionala näringslivet i sitt arbete. För kan man få in det, då får man också automatiska mentorer, coacher i just detta. Högskolan i Jönköping har jobbat väldigt mycket med mentorskapsprogram på sin ekonomutbildning. Exempelvis Internationella Handelshögskolan har fadderverksamhet ute i det lokala näringslivet för att på det sättet få en inblick. Man kan nog jobba på väldigt många olika sätt, men det är en angelägen fråga som vi faktiskt har rätt högt upp på dagordningen. Innan vi går vidare med nästa fråga, jag tänkte vi har en twittrande minister här, så jag bara påminner om den hashtaggen som är @Saco19Jan, så vi ser fram emot Saco19Jan. Jan, ja. Ja, som i januari. Så att det kommer någonting under dagen så att vi vet att ministern har tagit till sig av det. Då ska vi se, nästa fråga var här nere. Ja, Peter Larsson, Sveriges ingenjörer. Jag tyckte det var väldigt roligt att du tog just det regionala perspektivet. Vi gjorde för några år sedan en registerstudie bland de 100 000 små och medelstora företagen i Sverige. Och temat på det var den första ingenjören. Och så tittade vi på de 4 000 företag som har anställt sin första akademiker/ingenjör. Och där fick man då en enorm produktivitetsutveckling om man sysselsatte folk och annat sånt där. Och till din glädje kan jag säga nu att vi gör en pilotstudie av det här nu i Jönköpings län. Men vi gör också en nordisk studie för att, och baltisk studie för att se hur det ser ut mellan de olika länderna. Så den redovisar vi gärna för dig. Men det är väldigt intressant för att just se det här när man får in den här typen av kompetens. Men då kommer man in på kulturfrågor av olika slag. Alltså ägaren som kanske inte vill släppa ifrån sig just kontrollen. Och där kanske man inte kan lösa det med traditionella insatser utan just kulturförändringar. Att det är inte så farligt att växa. Och då blir det en fundering kring, du talade nämligen väldigt väl om den regionala högskolan, Skövde. Finns en rad olika som har en fantastisk verksamhet. Och vi vet idag att de som är bäst på samverkan, det är de här nya högskolorna. Och då skulle det vara roligt om du ändå kunde kommentera lite dagsaktuella läget. Vi står inför en forskningspropp och vi står inför lite grann ett vägval när det gäller vad vi ska satsa någonstans. Och excellens ligger som någon slags dimma över allting, att alla ska vara top of the top. Men då förbeser man just det här när det gäller en regional utveckling, att den handlar om samverkan och kanske inte de som blir Nobelpristagare utan de som jobbar i den konkreta verkligheten. Lite grann din syn på fortsättningen för de regionala högskolorna.
där signalerna från regeringen idag är inte alldeles entydiga? För det första skulle jag vilja säga att jag säger aldrig regionala högskolor, utan jag säger högskolor och universitet som verkar runt om i landet. För jag tycker att det är en viktig nyansskillnad. För att det finns väldigt bra och stor excellens även på dessa högskolor och universitet inom vissa sektorer. Och det är det som oftast är styrkan, att man har nischat in sig på de komparativa fördelar som just den regionen bär på i form av kunnande och kompetens. Det är utbildningsdepartementet som bereder frågan om forskning och innovation, och där näringsdepartementet är med i de delar som rör behovsmotiverad, alltså innovationsdelen skulle man kunna säga lite förenklat. Och där pågår ett arbete. Jag tog upp lite när Göran ställde frågan innan att ett kriterium är just samverkan, för att vi behöver högre alltså forskning som har excellens, alltså som är där vi är framkant, där vi är riktigt, riktigt duktiga. Vi behöver också, för de här inte, jag tycker inte de står emot varandra. Vi behöver också forskning som blir kommersialiserbar och som skapar jobb och näringslivsutveckling runt om i landet. Vi behöver båda dessa delar. Och det är av den anledningen som vi från Näringsdepartementets sida tittar just på ett samverkanskriterium. För det skulle gagna ganska många av den högre utbildningen som finns runt om från norr till söder. Men vi ska aldrig tumma på kvaliteten, utan det handlar om just vad ser vi för fördelar. För det är ju ganska stora fördelar som finns när man samverkar med det befintliga näringslivet. Det ger ganska väldigt mycket tillbaka till utbildningen som sådan. Och det ger också väldigt mycket utväxling också till det lokala näringslivet. Så att det finns väldigt många fördelar rent kvalitetsmässigt att också titta på just samverkanskriterium. Men det är en beredning som kommer pågå ungefär ett halvår till innan en forsknings- och innovationsproposition läggs till hösten. På en inflikning där vi anar kanske att det kan finnas vissa spänningar i regeringen. Jag ber inte dig kommentera det, utan jag bara konstaterar. Jag vill faktiskt säga det. Att jag tror att det är helt naturligt att näringsdepartementet har en ingång i detta och utbildningsdepartementet har en annan tonvikt. Men jag tror jag är helt övertygad om att vi kan hitta bra vägar framåt i detta. Då ska vi se. Nästa fråga. Mette. Ja, tack för ditt inlägg. Jag tycker det är väldigt skojigt att få input från näringslivet till utbildningarna. Därför att om man tittar på utbildningarna och då den satsning där finns på, som du säger, kvalitet och disciplin, så går vi ju inom produktion av publikationer som är väldigt disciplinära. Men om växten ligger i samband med näringslivet och i samband mellan tekniker och ekonomer, så får vi ju de där tvärdisciplinära kontexter, och den har ju det är väldigt svårt att få igenom i utbildningarna. I Danmark har det varit väldigt svårt. Jag är ju själv ansvarig för ett Copenhagen School of Entrepreneurship, ett lab, var det en student incubator, och det mest succesfulla, det är dem som kombinerar ingenjörer tillsammans med våra studenter, eller patenter från ingenjörakademiet med våra studenter. Och den kombination är svår att få igenom i utdannelsesdepartementet. Har du planer om att försöka att ändra på det här i Sverige? Därför att för mig att se att det där växten ligger i den utbildning av studerande, att de ser det komplementära och ser på kompetensen med att utnyttja hinandens kompetens. Jag tar med mig den frågeställningen, för att den hanteras ju primärt av utbildningsministern, och jag vet inte i vilket skede eller hur de har tagit sig an frågeställningen på utbildningsdepartementet. Men det är en väldigt viktig fråga, just det här som du påtalar, och kan vara en viktig konkurrensfaktor framöver. Så jag tar med mig den. Då ska vi se. Vi hade frågor här nere. Vi börjar med dig. Ja, Martin Teilman från AC i Danmark. Tack det var för många danskar. Då har du inte hört norrmännen ännu. De är ännu fler.
Tack för en spännande införing i svensk tänkande om entreprenörskap sett från näringslivet. Mitt spörsmål går nog lite mer och också något som inte är ditt resort, men alligevel är ett centralt spörsmål så vitt vi kan vurdera det. Entreprenörskap skapas inte först och främst när vi har studerande på universitet och högskolor. Entreprenörskap skapas mycket i våra grundskolor. Och vad är den svenska diskussionen om i verkligheten förskolan och grundskolans betydning för att få en generation av unga som inte först och främst tänker i säkerhet men också tänker i risiko? Är det en svensk diskussion omkring skolans betydning för det framtida entreprenörskap för våra välfärdsstater? Mm. Framförallt så har vi ju ständigt en diskussion kring skolan givetvis. Det är ju en toppfråga på den mediala och politiska dagordningen i Sverige. Men jag tycker också att under de senaste åren så har också entreprenörskapet, eller kanske vad ska jag säga, det är ju inte bokföring det handlar om när man pratar entreprenörskap, utan det handlar ju om kreativitet och nytänkande och högt i tak. Den har blivit mer tongivande. I den nya skollagen som kommer nu, eller precis är här så att säga, så löper entreprenörskap som en röd tråd genom skolsystemet från unga år och uppåt. Och det är en väldigt viktig markering att till just kreativitet och en ny sorts inlärning. Men ledtiderna i det svenska skolsystemet och även i det danska är ju ganska långa, så innan man ser resultat av det här så kommer det ju ta ett tag. Men jag tycker det är viktigt att man har just kreativitet och en entreprenöriell ådra i skolans värld. Och det kan ju vara väldigt små saker. Jag tar ofta upp ett exempel när jag pratar entreprenörskap i skolan. För sexåringar i ett samhälle utanför Östersund som heter Trångsviken. För att jag tycker det är så härligt det här exemplet. Det är en förskola där förskoleeleverna får tänka entreprenöriellt genom att inhandla ingredienser, baka frallor och försälja till skolan. För att då gör man de här väldigt enkla sakerna. Man får tänka, lära sig matte, deciliter och annat. Man bakar och man paketerar och ser hela den här processen även i tidiga åldrar. Det kan också vara spel som Ung Företagsamhet gör, som en organisation i Sverige, en fristående sådan, som arbetar in i skolsystemet, som gör i yngre åldrar, där man får lära sig hur samhällets resurser ska användas. Där unga killar och tjejer, de går i tvåan, trean, 9-10 år, får en karta och så ska man lägga ut pengasummor på vad man vill satsa på. Och det första som de här 9-10-åringarna gör, de är ju att de lägger alla pengarna i godiskiosken eller i simhallen. Och sen så börjar man tänka, men vad ska vi ha för samhälle? Vad behöver vi satsa på? Nej, vi kan ju inte klara oss utan en skola, utan sjukvård, utan... Ja, då kommer de in på restaurang, det är ju rätt trevligt. Ja, och så börjar de tänka och resonera. För det är också en form av entreprenöriellt lärande. Ett sätt att lära sig hur samhällets resurser ska användas på ett lite annorlunda sätt. Så det är en väldigt påtaglig diskussion. Och nu har vi också fått in det i skolans värld. Och sen handlar det nu om implementering och hur man efterlever de intentionerna. Då ska vi se om det var många danskar där på rad, så blir det nu två norrmän i rad minst i alla fall. Vi börjar med Knut. Ja, tusen tack för ett spännande inlägg. Jag heter Knut och jag är ledare av akademisk skolan här. Jag hörde i alla fall. Ja. Tack för ett gott inlägg. Knut Åbak är ledare av akademikerna i Norge. Ingenting av det du sa kunde jag säga mig uenig i. Och det är ju ett gott utgångspunkt. Det är likväl någon barriärer som vi också Mette visste i sin presentation tidigare idag. Där är någon barriärer för entreprenörskap som upplevs ganska likt mellan de olika, i alla fall skandinaviska land. Och ett av de handlar om brist på kapital. 30-40% säger att brist på kapital är huvudbarriären för entreprenörskap. Mm. Och det är klart att det att finansiera uppstart av nya bedrifter, det är en privatekonomisk greje och det är ett privatekonomiskt ansvar
och bankerna har självklart också ett ansvar här. Men på ett eller annat sätt så har ju myndigheterna också påverkningskraft i förhåll till tillgången på kapital och tillrättelägging för att få fatt i kapital. Och då lurar jag på, vad gör den svenska regeringen i den sammanhanget? Mm. Det är en högaktuell fråga. Den är minst lika högaktuell som entreprenörskap i skolan. Staten, eller vi har en rad olika offentliga riskkapitalaktörer. Alltså det är både lokala, regionala och statliga. Staten har ungefär 17 miljarder på olika aktörer fördelat på väldigt många olika aktörer. Och det jag ser det som en av min huvuduppgift nu som näringsminister att försöka strukturera, effektivisera och faktiskt få en struktur på det statliga, de statliga aktörerna som hanterar detta. Och diskussionen i Sverige handlar inte om att man vill se mer statligt riskkapital, utan man vill att de här 17 svenska miljarderna som finns ska arbeta ute i verkligheten med bra affärsidéer, ska vara i de skedena där de behövs allra mest. Jag vet inte om ni har samma uttryck i Norge, men i dödens dal brukar vi prata om just att det finns ju både i såddfasen i början är det svårt att få tillgång till kapital. Där kan staten vara en marknadskompletterande aktör. Men också i de tidiga expansionsfaserna där det också är svårt att få privat riskkapital till exempel. Så den arbetet rivstartade jag. Jag har bara varit näringsminister i 4 månader i höstas. Och vi är nu mitt uppe i den här översynen kring hur vi ska effektivisera och samordna just våra aktörer. Vi ska också komma ihåg att det statliga riskkapitalet är bara en liten del. Jag tror bara det är några procentenheter av det totala kapitalförsörjningen. För det är ju mycket på den privata marknaden. Och där ser det ju lite olika ut vilka banker man har. Jag möter ju småföretagare som känner att ens beslut fattas på något huvudkontor uppe i Stockholm och inte här ute. Där har ni ju i Norge ett mer decentraliserat banksystem på det sättet i form av sparbanker på ett helt annat sätt än vad Sverige har på många olika håll som är viktiga för er utveckling av det regionala näringslivet. Men för mig som näringsminister så är ju översynen av det statliga riskkapitalet, framförallt aktörerna, väldigt centralt för att vi måste få pengarna att arbeta mer. Och vi måste få en tydlighet för företagarna att veta vilka aktörer finns det, vad kan man vända sig till. Idag har jag sagt i någon mediekommentar, är det lite av en djungel som har byggts upp under decennier egentligen där vi behöver effektivisera just detta. Vi ser, Leo. Hör du mig? Ja. Leo Grünfeldt från Menon, som eller jag snackade över tidigare också. Knut, nå tog du mitt spørsmål, men jag får bara repetera det. Jag har varit så heldig att få jobba med det svenska kapitalmarknaden också en periode och sett hur skrikande mangeln är på tidig fasekapital, såddkapital i Sverige. Jag tror heller inte att jag är enig med dig i att jag tror inte lösningen bara är statlig kapital. I Frankrike och England och någon andra europeiska land har man valt att stimulera till privat tillförsel av tidlig fasekapital. Riskkapitalavdrag i 20% skattefradrag på att investera i det segmentet. Du ser ju själv att ett tidlig fasföretag flyger inte första gången, va? Du måste försöka det. Du måste hålla ut. Och det kräver kapital. Kan det vara en tanke att vi i de nordiska länderna och Sverige då självklart begynner att tänka i riktning av skatteincentiver för tillförsel av kapital till de tidigaste faserna? Du kom mitt in i ett aktuellt politiskt getingbo, skulle man kunna säga. Nej, skämt åsido. Om 1,5 vecka så kommer företagsbeskattningsutredningen som regeringen har tillsatt, som ska arbeta under flera år. De kommer presentera sitt slutbetänkande på företagsbeskattningen om några år. Men här om 1,5 vecka presenterar de sin delutredning om riskkapitalavdrag. Och till hösten så kommer de med en
delutredning om forskning och utvecklingsavdrag eller FoU-avdrag. Och jag inväntar ju nu de förslagen som kommer. För min del som näringsminister så är det ju, tycker jag, viktigt att se på Frankrike eller England exempelvis, som har jobbat mycket med incitamentstrukturer, alltså riskkapitalavdrag. Vi har haft en utredning tidigare i Sverige för några år sedan som la förslag på just riskkapitalavdrag och som man nu ser över en gång till i den utredning som ska presenteras inom en vecka. Så att jag får se vilket resultat de presenterar där, och jag hoppas att det är någonting som vi skulle kunna förverkliga inom kort. Och då gäller det ju från svensk sida. Men jag tror att, jag vet inte hur strukturen ser ut i de andra nordiska länderna, men kan nog tänka mig att den diskussionen är lika aktuell där som här i Sverige. Bare for å kommentere. Den er jo også høyaktuell i europeisk sammenheng. Altså introduksjonen av Single Market Act i april, så var det nummer en er jo SME-fokus, med precis. Fokus på riskkapital. Ja. Så dette her er ikke bare Norden, det er hele Europa. Vi skal se, vi har nå tid for en fråga möjligtvis til. Er det noen som känner sig hugad? Längst bak. For Anna skynda sig. Men vet du vad vi gör? Vi gör så här, medan Anna skyndar sig med den frågan, så tänkte jag säga så här. Annie, du är hos Saco nu, AC, akademikerna, så de tre skandinaviska länderna. Vi har fått höra innan här, innan du kom, att Saco har i sina medlemsled ungefär 40 000 medlemmar som är företagare. Vilket gör Saco till alltså en riktigt stor aktör som så att säga arbetsgivarorganisation. Nästan lite företagarorganisation här. Ja, precis. Och därför så tänkte jag så här, du som näringsminister, så kan vi få ett löfte här till Göran om en väldigt tät dialog mellan Saco som arbetsgivarorganisation och näringsminister. Ja, jag kommer aldrig definiera Saco, vad de är för någonting. Men jag kan lova att jag vill ha en väldigt tät kontakt med Saco. Jag har haft tät kontakt med, haft samtal med TCO. Nu är nästa steg också att inleda detta med Saco. Det är viktigt för en svensk näringsminister att både ha kontakt med de uttalade näringslivsorganisationerna, men också med landets fackförbund eller era paraplyorganisationer framförallt. Jag måste bara få tillägga en sak där. Vi kan se oss som en företagarorganisation, men vi kommer nog aldrig att se oss som en arbetsgivare. Ja, det var slarvigt uttryck av mig, ska jag säga. Nu, frågeställningen här bak, sista. Jag heter Lars Bengtsson och kommer från Blekinge Tekniska Högskolan. Det här handlar mer om samverkan då mellan högskolor och näringsliv. På studentsidan tycker jag det finns en del att jobba med. Kan jag tipsa om det system som finns i Danmark till exempel med studentmedarbetare. Precis. Den anställningsformen som du säkert känner till då, som jag tycker kan bidra både till en bättre utbildning och till att minska barriärerna in mot arbetsmarknaden. Det kan ju vara en fråga om ni tänker på det. Det andra är att det finns ett intressant universitet i Kanada som heter University of Waterloo i Ontario. De har alla sina utbildningar med eller utan praktik. Det är 4 år utan praktik och 5 med. Och det är betald praktik, precis som medarbetarskapet är. Och det där är ganska bra, tror jag, för framförallt små och medelstora företag att komma närmare, så att säga, akademiker. För en del små och medelstora företag är rätt så traditionella. Mm. Så att, och där har delstaten Ontario då skatteavdrag för de små och medelstora företag som anställer praktikanter under den här tiden. Lite tips. Mm. Så där, ett konkret tips för näringslivet. Väldigt, väldigt bra tips, tycker jag. Just studentmedarbetare är någonting som jag har engagerat mig i en längre tid och försökt opinionsbilda kring detta. Här behövs det ju ingen lagförändring. Det är ingenting vi behöver göra på nationell nivå, utan vi ser ju Region Skåne exempelvis har ju löst detta med i samtal med mellan parterna exempelvis. Falkenbergs kommun har också jobbat med studentmedarbetare just för att, och anledningen till studentmedarbetare så som det ser ut i Danmark, ni får ju rätta mig då, ni som kommer från Danmark, men
Det är det ju att för de här alltså humanioraämnena när man är student så är det mycket svårare att hitta just arbeten och praktik, alltså anställning och arbeten under studiernas gång som, där man kan praktisera sina teoretiska kunskaper praktiskt. Och av den anledningen så har man ju ett liknande sånt här system så att man får kontakt med framtida arbetsgivare i ett tidigt skede. Och det välkomnar jag om fler faktiskt går före och gör på det här sättet. Väldigt intressant tycker jag. Så, jag tycker vi ger Annie en varm applåd. Vi ska även få en liten present. Tack så mycket för att du kom. Tack. Och innan du går så tänkte jag måste ändå knyta an till det här med företagarorganisation, Saco som företagarorganisation. Du är 28 år gammal, näringsminister och partiledare. Jag gissar att du kommer inte vara näringsminister och partiledare hela ditt liv. Nej, det hoppas jag inte. Kommer du att vara leader, bli en av de 40 000, det är förhoppningsvis flera i framtiden, som är Saco-medlemmar och företagare? Ja, det hoppas jag. Inom vilken sväng? Förhoppningsvis inom den juridiska sektorn, för det är väl där jag har min, eller det är där jag har min teoretiska utbildning, så att säga. Just det. Men vi får se. Jättebra. Framtiden är lång. Just det. Mm. Tack så mycket för att du kom. Tack. Och medans Annie rusar vidare till nästa engagemang så får vi någonting i magen. Det är lunch nu och vi återsamlas här klockan 1. Och kom gärna i tid så att vi slipper indroppandes vart efter. Och då kommer vi att få höra case från de olika nordiska eller skandinaviska länderna. Välkomna tillbaka då.